Hej kära tittare, välkommen till kvällens sändning på TV Vision Sverige. Vi har ett viktigt budskap till er ikväll. Vi har två gäster med oss. Och kvällen kommer att handla om egentligen att hur förblir vi i Jesus Kristus? För många vi har mött på honom, vi har mött den här nåden, den här stora kärleken. Men sen när vandringen börjar så kommer ju mycket utmaningar. Och det är precis vad den här kvällen kommer handla om. Och ni kan se det som att vi kommer bli som serverade en måltid utav Herren. För jag har en broder med mig som har fått en vision som han känner att han vill dela med oss ikväll. Jag vill påminna er om ni som är inne på Facebook. Om ni sitter med en telefon, en iPad. Att ni delar det här nu i denna stund. Så att så många som möjligt kan få ta del av det här budskapet. Att så många som möjligt kan få ta del av den här näringen som våran ande behöver. Jag kan kort läsa här. Det står i Paulus andra brev. Till Korintierna, kapitel 10, vers 4. För våra stridsvapen är inte kötsliga, men genom Gud är det mäktiga att bryta ner starka fästen och bryta ner alla tankebyggnader och all höghet som reser sig mot Guds kunskap och ta varje tanke till fånga under lydnaden mot Jesus Kristus. Och det är lite av det här som jag ska prata om med min första gäst där, Dario Grzewski. Välkomna in i studion. Tack för inbjudan. Tack. Ja. Underbart att ha det här. Vill du presentera dig kort? Ja, absolut. Jag heter Dario Grzewski. Jag är 17 år gammal. Kom från Makedonien. Har bott i Sverige ungefär 10 år nu. Jag flyttade in när jag var 7 år gammal. Och, jag var ju uppvuxen i en religiös familj då. Men sen blev det en helgelse med Jesus Kristus där jag fick lära känna den sanna kungen, den sanna guden, Jesus Kristus. När hände detta? Alltså, det var som en raketfart för mig. För det gick från 0 till 1000 jättefort för mig. Mm. Det var ungefär 8 månader sedan jag fick Jesus Kristus i mitt liv. Då. Mm. Och sen dess, jag har ju gatupredikan, går ut i gatan och predikar om Jesus. Så han är ut. Det har gått väldigt fort kan man säga med Jesus. Underbart. Ja, du, när vi pratade innan. Mm. Vi kände egentligen att vi skulle direkt gå på budskapet. Absolut. För det är verkligen någonting som du har fått på hjärtat. Ja. Och det är någonting som Gud har visat dig som du vill dela med dig här ikväll. Ska vi gå in på det direkt? Absolut. Jag ska börja någonstans, för det finns ganska mycket att säga. Men man kan säga så här. Jag ska förklara lite varför jag fick den här visionen av Herren. Mm. För när jag väl kom till Jesus Kristus då är det en stronghold, en massa kedjor bakom dig. Mm. Av det gamla livet du har levt. Det är ett fester, drickande och här där högen, för jag är 17 år gammal. Mm. Och när jag fick känna Jesus Kristus, det var svårt att släppa det här, du vet. Mm. Visst, jag visste sanningen, jag visste att jag skulle följa honom, men det var svårt på något sätt. Mm. Så det, allt jag kunde, jag gjorde, jag försökte. Stå emot det ensam, jag försökte. Det var en massa grejer som gick både bra och dåligt. Mm. Men sen några 5-6 månader in då där, jag blev helgad. Jag blev stark i mig själv, jag blev stark i anden. Jag kunde motstå Satan tack vare Jesus. För jag insåg att Jesus ger styrkan att stå emot djävulen. Mm. Kroppen är svag. Mm. Om vi ska försöka stå emot djävulen själva med köttet, kommer det aldrig gå. Och ja, det är en ganska så lång historia, men jag kommer till visionen då. Det var ungefär 2-3 månader sen. Mm. Jag har följt Jesus, predikat, lagt händer på de sjuka, de har blivit helade, befriat de besatta. Och du vet, det har gått så snabbt. Och sen Satan ser mig som ett större hot. Mm. Jättestort hot, du vet. Satan var, nu måste jag stoppa där. Ja. Mm. Han kan inte fortsätta så här. Mm. För jag skadar mitt rike. Och då typ. Då gick Satan för 80 000 på en gång. Med frestelse, med attacker. Dag in och dag ut. Kompisar som ringde. Det var specifika fällor som kom emot mig. Mm. Och då en dag.
nu kommer det stora en dag. Så klockan är 7 på morgonen. Jag har blivit superattackerad hela natten. Kunde inte sova. Och jag skulle upp i morgon tidigt och för att predika. Och sen vaknade jag 7 på morgonen. Och jag är jättetrött. Jag hade precis somnat. Men sen vaknade jag. Ja, men jag vaknade av någon dröm från djävulen då. Och sen vaknade jag, somnar om. Och när jag vaknade för andra gången, då öppnar jag ögonen och så blundar jag. Och så fort jag blundar, så det är som en, jag kommer till en ny värld. Och jag har fått visioner av Herren, men aldrig så här starkt. Jag har aldrig känt, jag började kolla runt, jag bara, jag känner min hud. Och jag bara, vad är jag någonstans? Det är som ett sagoland. Och så jag kollar runt sagolandet, det känns som att, det känns konstigt bara. Jag visste att det var vision. Mm. Jag tänkte att det här är ingen dröm. Mm. Om jag nu kan kolla runt och prata. Mm. Så det känns som att jag är i en borg. En liten stad. Och där i mitten så är det en flaggstång med två svärd. Det ska representera en flagga då. För den här borgen, för den här staden. Mm. Och när jag kollar upp på flaggstången så är det ett svärd som går ner. Och ett svärd som går tvärs över, som ett kors. Två svärd såhär. Och jag bara, vad cool, du vet, svärd. Och bara, det är Herren vill visa mig någonting. Jag bara, okej. Okay. Och från ingenstans så känns det som att det är som ett frys. Allt står still. Ingenstans. Och då är det en snubbe, som en sagofigur, som springer mot flaggstånet från ingenstans. Och jag kollar på honom. Jag bara, varför vill ingen stoppa honom? Och vad är det här? Det finns ju folk, man har stirrat på honom. Jag bara, kan inte någon stoppa honom? Varför? Han kommer ju förstöra någonting. Mm. Det han gör är att han klättrar upp för flaggstången och drar svärdet. Han drar ena svärdet, går ner och springer iväg. Och jag bara, vad händer nu? Mm. Jag bara, varför stoppar ingen honom? Allt var vitt. Ljuset var så starkt. Och plötsligt när han tog iväg svärdet, när han då stal svärdet och sprang iväg, då, det kändes som att mina ögon var överallt. Då såg jag som en svart moln komma runt borgen. Svart moln. Men grejen med molnen var att molnen rörde inte på sig. De stod helt stilla. Men det var moln. Och jag gissar att det är på grund av att den ena svärden var kvar. Han tog det ena, men ena svärden var kvar där. Jag är jättechockad. Jag kollar, vände mig om och kollade runt, människor stirrar. Varför gör ingenting? Inte någonting. Och sen plötsligt så teleporteras jag till en annan värld. Från ingenstans. Och det ser jag personen som har svärdet. Han håller i svärdet och stirrar rakt på mig. Han har några personer bakom sig. Och jag bara, och han stirrar mig som att han vill skada mig på något sätt. Han bara, svärdet är min. Han typ hånskrattade. Och här kommer punchlinen, här kommer det stora. Så har jag ett röst från ingenstans. Det var det heliga anden. Jag kollar på personen och så den här rösten. Den var så tydlig, den var så en god röst. Som en varningsröst. Jag bara, Dario, du hade svärdet. Men du använde inte svärdet. Och buff vaknade jag. Buff vaknade jag. Och jag bara, vad hände? Jag bara, vad hände precis? Jag började kolla runt. Jag började nypa mig själv. Jag bara, är jag hemma? Jag bara, vad hände? Det första jag gjorde, jag skrev ner det som hände. Jag hade svärdet. Men jag använde inte svärdet. Fast jag hade det med mig. Jag hade auktoriteten för Jesus Kristus. Att förgöra fienden med ord. Med kraft. Jag hade svärdet. Men för att svärdet inte blev använt så tog fienden ifrån mig svärdet. Och när jag väl talade med min broder om den händelsen så sa han, jag fick samma sak. Det här med svärdet, det handlar om den heliga anden. Och det handlade om var att du är attackerad just nu för du följer Jesus Kristus. Du är attackerad för du gör hans vilja. För Gud tar dig seriöst. Men samtidigt tar Satan dig seriöst. Och vad helige anden ville varna dig, han bara, Dario, om du inte kunde använda svärdet vid sådana här frestelser. Vid små frestelser som egentligen inte är så stora för Gud.
De är ingenting. Hur tror du då att du kan ta dig an när du blir fängslad? När du blir tagen av polisen? När folk kommer emot dig? När folk börjar hata på dig? När du börjar få skuldkänslor för saker som har hänt i ditt liv? När fienden börjar påminna dig om saker som har hänt? Hur tror du då att du kan vinna de krigen när du inte ens kan vinna frestelserna för Satan? Och det visade sig vara sant. Jag blev gripen flera gånger av polisen, för predikade på gatan. Folk började komma emot mig mer och mer. Folk ifrågasatte mig om Jesus. Det var sant. Och jag var så lycklig, för jag behövde det där. Det var en liten plågeri från djävul. Jag behövde någonting. Helige anden bara, Dario, du har svärdet. Använd svärdet. Du står och kollar på det. Precis som i visionen, när jag kollade upp på svärdet. Jag stod och kollade. Gjorde ingenting. Jag försökte inte ställa mig framför flaggstången och stoppa fienden. Utan han kom och tog den. Han bara, Dario, vakna. I gamla testamentet har vi sett att när folk rebukar Satan, så säger de, demon eller Satan, may the Lord rebuke you. Nu i Nya testamentet har Jesus gett oss auktoritet att rebuka Satan. Det enda vi behöver göra är att följa honom, visa våra sanna kärlek till honom och ta den auktoritet som han har gett oss och stampa på alla ormar och skorpioner. Vi ska vara kungar över vårt kött. Vårt kött ska inte vara kung över oss. Det är vi som bestämmer. Amen. Så det är typ vad visionen handlar om. Ja. Alltså, jag tänker mig nu som en, säg som en stridsman. Ja. Som har pansaret och skölden, men inte har ett svärd. Mm. Det är som, alltså, visst, man kan ju klara sig och värja sig ett tag, men det går ju inte att vinna ett slag utan svärdet. På något sätt också så tänker jag mig vad du säger det. När du berättar om att du tittade på när den här figuren kommer in. Mm. Det är någon form av passivitet, alltså någon förlamande passivitet som liksom man kan känna igen den känslan när någonting händer och så blir man som en åskådare. Mm. Och det känns som vad du säger nu, Herren vill ju inte att vi ska vara åskådare. Vi ska inte vara åskådare när det här mörkret kommer emot oss i form av tankar, känslor eller utifrån. Utan vi ska vara väldigt delaktiga då. Eller vi ska gå in och engagea och slåss, så att säga. Precis, jag känner lite så här. Dagens kristna, jag var en del av det. Mm. Jag är så tacksam att jag har fått den här visionen. Mm. För när djävulen attackerar oss, det är normalt. Mm. Vi är faderns vilja. Det är klart, Jesus har lovat oss. Han har sagt det. Mm. Ni kommer bli attackerade för mitt namns skull. Mm. Men han som håller ut kommer få segerkransen i himmelen. Vi vet om det här. Mm. Så när han attackerar oss, visst, vi ska ha skölden. Visst, vi ska beskydda oss med bibelverser och sånt. Mm. Men vi måste attackera tillbaks mot Satan. Vi måste skada helvetet. Skaka helvetets portar. Skaka. Mm. Vi måste rensa helvetet. Mm. Den ska inte få mer medlemmar, utan himmelriket ska få mer medlemmar. Mm. Vi ska expandera himmelriket. Mm. Det är så vi attackerar tillbaks. Mm. Då vi utgör ett hot mot Satan. Mm. Men vi är så passiva, så fort det kommer emot oss. Det är som ett, hur ska jag förklara, det är som ett passivt läge. Det är som en, vi går in i en så här, känslor börjar ta oss. Och vi börjar skuldsätta saker och skuldsätta oss själva. När man gör för svag. När man är bättre som gör upp och går tillbaks. Nej, men vi måste förstå att det är Satans lögner. Mm. Satan vill att du ska ge upp. Mm. För han vet om du inte ger upp. Mm. Då kommer Guds kallelse uppenbaras för dig. Mm. Då kommer du inte kunna ta svärdet och stäba Satan. Mm. Det är det han inte vill. Mm. Därför det där lögnerna kommer in. Du är inte värd något. Mm. Alla kommer att vara emot dig. Mm. Vännerna kommer att hata dig. De kommer att gå emot dig. Skolan kommer att tro att du är sjuk i huvudet. Det är de här lögnerna. Vi ska förstå att det är demoner som är runt oss. Och vi försöker trycka ner oss. Mm. Men det är då vi ska ta svärdet och gå i attack. Mm. Exempel. Hur går man till attack? Gå ut och predika. Helt enkelt. Vittna till någon om Jesus.
Då har du sått ett frö i hans hjärta. Mm. Tror du att fienden är glad att du sår frön i folks hjärtan om Jesus? Mm. Han är inte glad om det. Det är ett sätt att attackera. Säg, du har attackerat mig nu. Vänta tills jag går ut. Jag kommer att attackera 100 gånger mer än vad du har attackerat mig. Mm. Lek inte med Guds barn. Mm. Lek inte med Jesus. För han har gett oss auktoriteten. Mm. Du vet, Satan är nervös. Han vet att Jesus har krossat honom på korset. Mm. Och vid andra, när Jesus kommer igen på molnen och trumpeten hörs över hela världen. Han kommer krossa Satan igen. Mm. Han vet om det. Mm. Vi får inte gå ner. Vi får inte vara under Satan. Vi ska vara över honom. Mm. Han ska vara som en fotboll för oss. Mm. Jag tänkte, om vi tar ett som väldigt vardagligt exempel. När man använder svärdet. Mm. För det som är det väldigt vanliga är ju att vi har ju olika tankar och känslor. Vi blir angripna. Vad skulle du vilja säga ett par ord om det? Just hur vi kan tacklas i sådana situationer. Så här, först, det är väldigt viktigt för Jesus har sagt att jag ger auktoritet och stampa på ormar och skorpioner. Det första du ska veta när han attackerar dig. Det du ska veta att auktoritetens auktoritet är bakom mig. Den mörker som attackerar mig. Det är det viktigaste att veta, att Jesus är bakom dig. Vad som händer är han bakom dig. Det andra viktiga du ska veta att det är inte köttet som attackerar dig. Det är en demon. Så fort vi vet att det är en person som frestar oss. Det är en ond ande som får ge oss de här tankarna. Desto snabbare kommer vi kunna attackera honom tillbaks. Det jag brukar göra, jag förbannar den tanken i Jesu namn. Har ingen auktoritet över mitt liv. I Jesu namn. Sen ska man ta bibelverser. För det är bland annat vad svärdet handlar om. Ordet. Ordet. Om det står. Om jag ska till exempel. Ta droger till exempel. Bibeln säger ju. Att vi ska inte skada vår kropp. Så attackera det med bibelverser. Gå emot det. Stå emot det. Det var en tid då. Jag brukade leka med demonerna. Jag syndar inte. Fast jag tillät tankarna att ta över mig. Det var som en liten värld med det. Du vet, du tillåter fienden komma. Så han är lite som en film i huvudet. Och sen, jag brukar tänka så här. Jag är inte ens lillfingret i Satan. Han kommer att tuppera dig. Så får du tillåta en tanke komma emot dig. Det är kört. Det är som en film sen. Det är som en film som det tar inte slut sen. Som en ond cirkel. Det var som en ond cirkel. När vi kristna lär oss att vi har auktoritet. När vi kristna lär oss att Satan vill förstöra oss, döda oss och lura oss. När vi kristna förstår att det är en ond ande som ger oss tankar. Som ger oss att vi blir självmordsbejägna. Det är onda andar. För vi, vår DNA har aldrig funnits, kommer aldrig finnas. Vi är speciella i Guds ögon. Vi vill känna liv, vi vill känna kärlek och respekt. Vi är så värdiga i Guds ögon. Så låt inte en klump komma och säga att du inte är värdig något. Låt inte en ond mån komma och tortera dig. Säg det till dig själv. Jag är värdig i Guds ögon. Jag har gjort i hans image. Han har en kallelse för mig. Och det anledningen till att jag får attacker, det är för att Satan är rädd för den kallelse. För han vet vilka skador jag kommer göra mot hans rike. Satan var nervös mot mig. Satan var jättenervös. Det är därför jag var så attackerad. Han visste att när jag skulle gå ut, hur många skulle bli frälsta. Hur många skulle få vittnesbörd. Hur mycket jag skulle be för folk. Hur mycket jag skulle exposa falska läror. Hur mycket jag skulle tala sanningen, även om sanningen svider ibland. Han visste att jag skulle inte vara den kristne som skulle dölja sanningen. Hellre att 1000 personer i himlen ser mig och säger jag såg dig och du kränkte mig. Än att en person kollar på mig och säger, jag hörde dig predika men du sa inte hela sanningen. Han vet att jag kommer vara en sån kristen. Så jag kommer gå ut och stå upp för Jesus. Be allmänt. Jag tänkte, alltså, många av de här sakerna pratas ju inte jättemycket om. Nej. Speciellt i den här dagliga striden. Du pratade lite om tankarna. Ett annat stridsfält är ju våra
känslor och förnimmelse i våran kropp. Jag har märkt, alltså jag har varit med om vid något tillfälle att jag varit extremt trött. Och så börjar jag be. Och så ber jag och ber jag. Och så det är som att det snäpper till. Och så är plötsligt är jag inte trött. Och då tänker man sig, hur är det där möjligt? Jag var ju trött på något sätt. Så på något sätt så inser man ju att fienden har ju faktiskt tillgång till våra känslor och tankar. Och även förnimmelse av kroppen. Så som trötthet eller andra saker. Mm. Vad vill du säga om de sakerna just i, liksom i den här striden? Jättebra fråga. Det var en fråga som jag lärde mig om. Det är en perfekt fråga. Jag kommer säga så här. När du läser Bibeln och blir trött. Alla, det är inte alla. Om man börjar gespa. Eller man ber. Nu pallar och nu orkar inte be. Du ska veta att det är inte du som är trött. Det är inte du som inte orkar be. Det är fienden som inte orkar lyssna på din bön. Det är fienden som inte orkar se när du äter av brödet. Så de känslorna, det är viktigt att förstå. Att de känslorna vi känner när det här händer. Det är inte våra känslor. Det är inte vårt kött. Det är fiendens känslor. Det är fiendens känslor som utspelas genom oss. Det är viktigt att förstå. Så blir du trött. Det är inte du som är trött. Det är fienden som är trött. För du drar ut energi för fienden. Desto mer ord du kan. Jesus säger, drick av det levande vattnet. Kommer ni aldrig tysta igen. Brödet är ordet. Brödet är Guds ord. Det är därför Jesus talar om att han knackar vid dörren. Och han vill ha en måltid med oss. Han vill sätta sig med oss. Ge oss sitt bröd. Så vi kan dela med oss. Han ska lära oss. Det är klart Satan blir trött. Det är klart vi drar ut energi i honom. Han vill inte se oss att vi växer i ordet. Han vill inte se att vi attackerar tillbaka med bibelverser. Det är klart han blir nervös. Så det viktiga att förstå att det inte är oss. Det är inte vi som känner det. Det är hans känslor som utspelas genom oss. Det är typ en bra svar. Ja, kära tittare. Ta upp svärdet. Börja strida. Det är kort och gott vad vi kan säga. Vi tar en liten paus och lyssnar på en låt. Vi är strax tillbaka. Hej kära tittare, välkommen tillbaka till studion. Jag vill säga stort tack till alla er som är med och stödjer den här kanalen. Vi har den här kampanjen Nehemjas mur där man kan köpa en sån här tegelsten. Där man är med och bygger den här muren som en ekonomisk mur runt den här kanalen. Som säkerhetsställer att vi kan komma ut med budskapet här från TV Vision. Och vi har 200 stenar i den här muren just nu. Och jag vill uppmana er, ni som känner det i ert hjärta, att det här känns rätt. Att ni har blivit välsignade av den här kanalen. Att ni är med och står med oss och bygger den här muren. Så att vi kan fortsätta nå ut med ordet. Så att vi kan komma ut med de här vittnesbörden. Så att Sverige kan få höra om vem Jesus är. Och vad han gör i det här landet. Så Gud välsigne er och ett stort tack till er alla. Jag vill påminna er också. Vi ska ju be senare ikväll som vanligt. Och tänk efter om ni har någon. Om du behöver bön. Eller om du har någon just nu som du vet lider just nu. Som är sjuk eller behöver stöd på något sätt. Skriv in det i kommentatorsfälten. Så ber vi för detta ihop senare. Den sista timmen. Vi har också, som ni ser där, har ni ett nummer. Och vi har flera förbedjare som står där och väntar. Så om ni vill prata med någon just nu, om ni vill att någon ska be för er, bara för er, så ring det här numret. Så finns det underbara själar där ute som vill göra det för er. Gud välsigne er. Och där jag. Ja, det var mycket bra saker som var sagda. Och om vi tittar lite på Jesus också, en sak som slog mig när du pratade. Vi har ju två röster. Det finns massa säkert röster, men man ska dela om dem. Vi har ju heliga anden, vi har Jesus som talar till oss. Och så har vi det mörkret som talar till oss. Och vad skulle du vilja säga om att urskilja dessa röster? Jag kan säga så här att det är inte
det är inte lätt. Om man är ny i tron, så det är väldigt, ja, det är väldigt svårt att urskilja när demonen lurar med saker eller när anden vill uppenbara saker. Det bästa svaret för det egentligen, eller vad jag har känt i alla fall, det är när jag får en tillrättvisning. När jag gör något fel. Och sen att anden pratar till mig så att det blir rätt. För du måste också se vilket frukt det är. Om det leder till något gott, då vet du att det är anden. Han försöker hjälpa dig, leda dig, guida dig. Precis som Jesus har lovat oss. Han kommer sända hjälparen till er. Men som när demonerna lurar oss med saker. Och det leder till något dåligt. Då kan man säga att ja, men det är ju dåligt. Jag tar ett exempel. För jag gillar att gymma. Tränar väldigt mycket. Det med pride, det med stolthet. Det är väldigt grej att ta upp. För att jag brukar ha linne på mig i gymmet. Det är inte fel att ha linne på sig i gymmet. Jag vill bara punktera det. Det är inte fel. Men det är på mig vilken avsikt du har. Förra gången jag hade linnet på mig. Så stirrade det på mig själv. Jag ville flexa. Läcka att jag är större än andra. Och jag här kommer jag biffa i gymmet. Och det pågick ganska länge. Jag tror inte Gud ville att jag skulle. Ja, visst, man kan ju visa vad man har uppnått, men det får inte ta över det. Och det tog över mitt hjärna, det tog över mitt sinne. Att varje gång jag går dit så ska jag visa upp mig. Att jag ska bli fokuset. Det är Jesus som ska bli fokuset överallt. Det är vårt ljus som ska skina i mörkret. Amen. Det är inte vi som ska skina i mörkret. Och sen en dag när jag tänkte på det här, du vet, med linne, ska jag ha det, ska jag inte ha det? Så jag bad till Herren, Herre, du får säga åt mig, för jag vet inte. Det visar sig att jag inte kan handvända, eller jag kan inte, det går inte, att jag kan inte ha linne på mig, för jag använder det på ett fel sätt. Betyder det att jag ska ha linne på mig, Herre? Svara mig, jag vill lära mig. Uppenbara i min vision. Säg något. Samma dag går jag till gymmet och så tar på mig linnet och så har jag en hoodie över. Det man brukar göra så att man brukar pumpa lite för att träna och sen tar man bort hoodien för att lysa upp sig. Men innan, det var kanske en timme i träningen. Och jag tänkte, nu ska jag gå till toan. Men när jag går ut från toan, då tar jag av hoodien. Då ska jag den av. Så jag går in i toan, tvättar händerna, typ lägger vatten på ansiktet. Och så kollar jag på mig i spegeln. Hör jag ett röst. Så alltså, när anden talar. Rysningar i hela ryggraden. Det är så starkt och mäktigt. Han säger, du ska inte ta av dig hoodien. Punkt slut. Och jag vet innan, när jag inte har lytt anden. När anden har sagt något och jag inte har lytt. Vi kan se vissa exempel i Bibeln där. Jag visste inte lytt anden och gått sin egen väg. Det slutar inte bra. Och det slutar inte bra. Så jag visste att anden vill att jag inte ska ta av hoodien. För jag kan inte handskas med stolthet. Jag var för stolt. Det var för mycket jag. Det ska vara Jesus, bara Jesus. Och då tog jag inte av hoodien. Och det var en välsignelse. Jag är fri. Ännu en boja har brutits. Ännu en kedja har gått ner. Tack vare att jag lyssnade på anden. Så din fråga var, hur kan man veta om det är anden eller fienden? Om det leder till en välsignelse, så är det alltid anden. För jag är så mycket friare nu. Jag kan gå dit och tänka på att träna för man bra. Gå ut hemifrån och gå hem. Jag måste inte kolla konstant på mig själv. Jag måste inte plågas av tankar. Om han är lite större än dig. Han tar det här. Du vet, det är som ett frid. Så att jag lydde andens röst. Blev till en välsignelse. Hade jag inte gjort det. Hade jag blivit fast. Hade det varit ännu en kedja runt mig. Så det är ett exempel bara av mitt liv. Det finns massor med andra exempel. Men det är ett tydligt exempel. Han är en bra vän till oss. Amen, det är han. Jesus är en god vän till oss och han är Herren också som kan leda oss. Du sa någonting innan du fick till dig i pausen. Att det finns ingen större vän än, kommer du ihåg det? Absolut. Det var när jag kollade på låten. Det finns ingen, för Jesus sa ju, det finns ingen bättre vän än att någon vän ger sitt liv för den andra. Och du vet, det har slagit mig väldigt mycket. För innan jag kom till Kristus, då
var jag inte beredd att uppoffra saker. Mm. För mina vänner, jag var inte beredd att uppoffra någonting för säg familjen eller någonting. Jag bara, jag gör det här, men inte mer. Mm. När man får känna Jesus kärlek, när man får känna den glädje och hopp, den eld, den ande och den sanning som man har satt i ditt hjärta. Mm. När du förstår vad han har gjort för dig på korset. Mm. När du förstår varför han har dött för dig. Att du är så värdig, han sa jag. När du förstår det. Då vill man så gärna ge så mycket, du vet. Mm. Innan, jag blev inte så glad ofta. Jag var inte så lycklig för att jag behövde vet inte, ta saker för att vara lycklig. Vet du hur skönt det är för någon att kunna ge och vara glad? Jag predikade på gatorna. Vet ni hur skönt det är att slappna av? Kunna ge någonting. Kunna ge. Och så är du lika lycklig som om du har fått något. Det är en lycka. För vi ger ju konstant. Vi är komplimanger, vi är bibelverser, vi är ord, vi är hjälp. Vi ber för folk. Bara att ge någonting. Som inte, det är inte mig, det är han. Bara det. Vet ni hur skönt det är att vara glad? När man kan ge och vara lycklig. När man bara kan slappna av. Inte tänka på världen. Inte tänka att världen är konstant här och ska dirigera vad du vill och vad du ska göra. Att ge och vara glad. Det är bara så. Det är underbar enkelhet. Absolut. I det hela. Jag tänker, nu har vi liksom gått, vi gick rätt på budskapet från början. Mm. Om vi gör så här, och vi backar bandet lite, och så undrar jag, hur gick det till? Alltså, vad hände? Jag är jättenyfiken. Vem träffar du på? Hur gick det till när du kom till Jesus? Oj, oj, oj. Det är du än. När jag berättar nu, det är så ihoppusslat av Herren. Ja. Som man kan inte tro. Det här hela helgesen av som Herren har gett mig. Mm. Det är en nåd. Mm. Jag bara var tydlig att jag är ingenting utan hans nåd. Mm. Hade inte han kallat mig, hade inte jag varit något. Mm. Det är tack vare honom allt det här jag får uppleva, vara lycklig, vara glad, kärlek. Depression och ångest, det är långt under mig. Mm. Sömnlösa nätter, det är långt under mig. Mm. Så jag vill bara påpeka det. Jag är inget utan han. Mm. Jag är inget utan han. Mm. Och när jag nu talar, Jag talar inte för mig själv. För på något sätt upphöjer jag mig. När ni ser mig, vill jag att man glömmer bort mig och ser Jesus. För det jag är idag är tack vare Jesus. Utan hans nåd hade jag aldrig känt den lycka som jag har nu. Utan hans nåd hade jag aldrig gått ut på gatan och predikat. Jag är 17 år. Jag kunde inte så mycket. Men du vet, du är så lycklig. Du är koppen. Är så överflödad, det rinner ut, så glad du är. Så du vill gå ut och dela med dig. Mm. Att folk ska vakna. Mm. Ni kan också känna det här. Mm. Testa. Ljuger jag, händer ingenting. Men talar jag sanningen. Ni går miste om så mycket. En signes i era liv. Mm. Hur jag blev frälst då? Jag är då uppvuxen i en kristen familj. Mm. Men jag var uppvuxen i en domination. En religion. Jesus handlar inte om religion, det handlar om relation och kärlek. Mm. Det handlar om att följa honom. Det handlar inte om att följa religion eller människor. Det handlar om att följa Jesus. Mm. Endast Jesus. Amen. För han vill ha en relation med dig. En relation och uppenbara den kärlek han har för dig. Och uppenbara vad han har gjort för dig på korset så att du kan älska honom och följa honom. Det är grundtanken. Jag var den personen som alltid sökte Gud. Fast jag var inne i religion, så jag var typ den enda familjen när jag gick till kyrkan då. Jag la mest pengar på alla ikoner. Jag typ la 100 lappar, 50 lappar. Bara för att visa Gud, jag älskar dig. Jag vet inte hur. Men jag hoppas att det här betyder något för dig. Fast det inte gjorde det. Men jag ville visa, här är 50 lapp på ikonen. Här är 1000 lapp på en staty. Här. Nej, inte 1000 lapp. Det här vet jag. Men du förstår principen. På kvällarna så bad jag. Även om jag bad till tomma intet och bara mina mundjupor rörde på sig. Mm. För det var ingen ande, det var ingen känsla. Jag bara bad för jag ville att han skulle höra mig. Och jag ville ju så mycket. Mm. Men jag fick inget. Men någonstans där så såg han mig. Någonstans såg han att jag sökte honom. Mm. Jag sökte honom så mycket. Jag lärde mig Fader vår till exempel. Mm. Jag var den första som lärde mig Fader vår i himmelen. Mm.
För att visa honom, jag lär mig, jag vill mer. Kan du uppenbara det för mig? Då det där pågick ju ganska länge med bönen. Jag försökte be och du vet, det gick fram och tillbaks. Men jag syndade fortfarande. Jag var en av världen. Jag kände världen. Jag tillfredsställde världen. Samtidigt som jag trodde att jag tillfredsställde Gud. Det var, jag blottades. Jag bara, visst jag syndade, men hur ska jag göra? Jag vet inte. En dag så scrollar jag genom YouTube. Och så poppar upp. Så är det en gatupredikant som poppar upp så här. Jag bara, ha. Och tro mig, när jag söker YouTube söker jag helt andra grejer. Andra YouTube-kanaler, så att han ens poppade upp på min lista. Det var ju bara det. Var liksom, vad gör du? Det stack ut liksom. Vad gör du här? Så tryckte jag på videon och han började. Först när jag lyssnade på den här predikanten då. Jag brydde inte med vad han sa. Det roliga var att så många blev arga på honom. Alla blev ju skrek på honom, blev arga. Det är roligt att kolla på folk blir arga. Jag fortsätter kolla på honom. Och han ledde ju att jag kollade på en annan predikant. Och så kollade jag på flera predikanter. Och så gick fram och tillbaka till det. En dag, en kväll. Det här pågick ju 2 månader kanske. Det här pågick ganska länge. En kväll. Jag var inne i vardagsrummet. Och så säger han så här. Testa. Om jag har fel. Händer ingenting. Har jag rätt. Då missar du massa välsignelsen. Du missar den kallelse som Gud har för dig. Men framförallt missar du evigt liv. Om jag har rätt. Har du rätt? Ingenting. Och jag visste att det fanns en sanning. För jag trodde ju. Och så sa han, upprepa, säg det här. Och innan han sa det, han talade en bibelvers där Jesus sa, gå i rummet, lås dörren och be endast till Fadern. Så jag ville testa vad hur är det att be endast till Fadern. Så jag gick till toan då, för jag ville inte att någon skulle se mig, för det var ganska konstigt. Jag gick till toan, han bara, humble yourself. Ödmjuka dig. Kom med ett ödmjukt hjärta. Öppna upp dig. Låt inte den världen stänga in dig. Testa. Du kommer säga det sant. Jag bara, hur ska jag ödmjuka mig i toan? Så jag gick ner på knä. Det var på riktigt. Den natten, det var på riktigt. Jag gick på knä och kollade upp till himlen. Så här. Det var ett fönster där. Och så sa typ syndabönen. Men syndabönen frälser inte dig. Du accepterar Jesus. Men det är så mycket mer. Men det är ett steg. Så jag gick ner på knä och kollade upp till himlen. Och bara, Jesus, jag tror på dig. Förlåt mig för alla mina synder. Jesus, jag ger mitt liv till dig. Satan har ingen auktoritet över mig. Jag tror att du är vår Herre och frälsare. Jag tror att du uppstår på den tredje dagen. Jag tror att du kommer komma tillbaks. För att döma levande av det. Jag tror på dig. Kom i mitt hjärta. Förändra mig. Inget mer med det. Jag sa det liksom. Inget mer med det. Och från den natten så började jag vandringen med Herren. Jag började gå. Jag började helga sakta men säkert. Och det kommer svärdet, för svärdet är ordet. Det är viktigt att poängtera att svärdet är ordet. Där Satan frestade Jesus. Så sa han, det står skrivet. Han kvotade bibelverser vad det står skrivet. Så han var ju tydlig, det ordet. Så jag bara, nu följer jag Jesus. Synden är kvar. Hur ska jag göra? Så jag försökte kriga mot mörkret själv. Men sen desto mer jag läste bibeln, desto mer jag fick ordet. Brödet. Desto mer insåg jag. Jesus säger, kom till mig så kommer jag ge er vila. Det enda jag behövde göra. Det enklaste bönen som vi kristna är så rädda för. Är Gud, hjälp mig. Gud, kom i mitt liv. Jag kan inte ensam. Det är omöjligt för mig. För köttet är svagare än fienden, Herre. Jag behöver ha dig. Jag behöver ha din sköld. Ge mig din rustning. Så när fienden kommer att attackera. Att attackerna går tillbaks 1000 gånger starkare. Och det var precis vad som hände. Han kom. Och vet du hur han kom? För Gud kan uppenbara sig på olika sätt. Han kan ge dig styrkan. Men han kan också sända en person till dig. Han sände en person till mig. Jag brukade kommentera väldigt många kommentarer på predikanter, du vet. Jag kommenterade, God bless you, Gud välsigne er, halleluja. Och en video där jag kommenterade ganska mycket på den videon. Det är en man i USA som såg min kommentar. För hundratals kommentarer. Och så hade han mig på Facebook. Och den kvällen var jag på väg för gymmet.
känner ingen kristen. Jag gör mitt bästa för att vinna över synden. Synden vinner över mig, för jag är svag. Känner ingen kristen. Den är vete predikanter. Så jag får du kolla på Facebook. Någon har addat mig på Facebook. Det står något om Jesus. Jag bara, halleluja. Nu känner jag någon som följer Herren. Tack Jesus. Så jag hann inte ens komma hem och bara, vi ska prata ikväll. Ring upp mig nu. Han bara, kom hem först och snackar vi. Jag ringer upp dig nu. Jag bara, nej, kom hem först. Det kommer blåsa för mycket. Så kom jag hem och Herren hade kallat honom till mig då. Och så sa, jag frågade honom, jag ställde frågan, varför just mig? Och för alla kommentarer du såg, tog du mig. Varför? Han sa att det var något med din kommentar som stack ut. Jag kunde inte lägga fingret på vad det var. Det var någonting med din kommentar som jag ville. Jag vill bara adda dig. Jag vet inte varför. Och det här påminner om historien när Paulus blev frälst. När han blev förblindad i 3 dagar. Och så kom det en man och skulle öppna upp hans ögon. Jag får den känslan. Herren sände en man till mig. Ja. Vet du, Darin, vi tar en liten kort paus där. Kära tittare, vi tar en kort låt där. Så ska vi fortsätta höra på vad som hände för Mario. Eller Dario. Kära tittare, välkommen tillbaka till studion. Vi är mitt uppe i Darios vittnesbörd. Jag vill bara påminna er om att vi ska be den sista timmen som vanligt. Och var uppmärksamma om ni kommer på någon just nu. Får ni någon bild eller har ni någon på hjärtat just nu som behöver bön? Eller om du behöver bön. Så skicka in ditt bönämne. Skriv in det i kommentatorsfälten. Eller om ni känner för att det finns någonting i vårt land som vi behöver be för. Skriv in det i kommentatorsfälten så ska vi be tillsammans sen. Och det ska bli riktigt, riktigt härligt. Ska se om jag minns rätt här nu. Du hade bett din bön. Du hade känt att saker och ting började hända. Och så Herren hade korsat din väg med en man från, var det från USA? Mm. Ja, och nu, okej, okay, det var där vi var. Fortsätt gärna. Precis, och då var jag var på vägen från gymmet och jag såg där att någon addade mig på Facebook. Men man måste samtidigt förstå att jag var en sökare. Sökte så mycket efter Herren. Kom i mitt liv. Jag såg att folk var så glada och lyckliga på alla videos när de predikade. Jag ville känna den lyckan. Känna att alla kedjor bara blupp, ramlar. Och han besvarade mig med en man som då kom i mitt liv. Det var så här 8 månader sedan ungefär. Och så träffade jag honom och vi hade bestämt att vi ska prata samma kväll, du vet. Och jag har inget mer, jag är så upphetsad och lycklig att äntligen är det någon jag känner. Om jag bara pratar snabbt, varför inte Herren har gett mig vissa personer tidigt i livet? Det är för att jag skulle vara redo. Det var en prövning. För här är det så, när du kommer till Jesus, du kommer inte få allt på en gång. Du måste vara redo för vissa saker för att få dem. Jag var inte redo att känna någon. Sen fick jag känna någon. Jag var inte redo för en församling. Sen fick vi en församling. Desto mer vi växer i Kristus Jesus, desto mer kommer vi få. Det som är olika levlar som vi. Nu är det något, nu är det något. Nu kommer Kalle sig, nu kommer dem, nu kommer dem. Allt har en mening i livet. Så om folk tror att allt kommer lösa sig på en gång och du kommer få allt. Det är bara lögner. Men man ska aldrig ge upp. Och jag gav inte upp. Jag krigade med synden. Synden var över mig, men jag gav inte upp. Jag krigade. Herren såg hur jag led och krigade att följa honom. Han såg. Så han bara, Dario, han är trofast. Dario älskar mig. Han vill följa mig. Nu är det dags. Han är redo. Så sen den här personen till mig då. Och, ja, han heter Noah då. Noah Heinz heter han. Och, så hade han mig på Facebook. Vi började. Jag kommer hem och han ringer upp mig. Jag är så upphetsad. Jag började rabbla upp hela mitt vittnesvärld. Jag kunde inte sluta prata för jag har aldrig fått prata ut. Tills jag blev fräs. Jag har aldrig fått säga det jag känner med Herren. De saker han har gett mig. Den ro. Jag har aldrig fått, du vet. Så jag började prata i 20 minuter sträck. Vittna för honom. Han började lyssna. Han är lycklig att han har fått träffa mig. Och sen kommer vi till det här med lust och att fienden torterar henne. Han säger, men du syndar fortfarande. Jag syndar fortfarande. Jag skriar. Han bara, får jag be för dig? Vad ska du be för mig, säger jag då. Han bara, får jag be befrielsebön över dig? Att du blir fri, Jesus.
befrielse, vad var inne? Du vet, det två hjärnor bara, vad inne? Befrielse, bön. Vad kommer han säga nu? Hur kommer det kännas? Vad kommer det? Kommer vara rädd? Kommer något manifesteras? Vad kommer hända? Idag fattar jag att det var fienden som var livrädd att den här personen skulle be över mig. Fienden var liv, han skakade. Han ville inte att de skulle be över mig. Fienden visste, bön i Jesu namn betyder befrielse i Jesu namn. Den här personen började be över mig, han bad och 10 minuter steg, ber. Och jag kollade, det känns som att strongholds håller i mig. Han ber och jag bara kollar på honom. Och känns som att något, det är inte jag. Och plötsligt inne i bönen så känner jag bara någon sten krossas ner i marken. Jag har aldrig känt mig så lätt, som fri. Jag kunde springa ut och skrika Jesus har räddat mig. Något släppte. Jag bara kände att kedjor började brytas i Jesu namn. Det kändes som ett ljud. Jag fick så mycket kraft den kvällen. Elden började komma upp i mig. Att jag kände en auktoritet från Herren. Att nu bestämmer jag. Nu har jag befälet över min kropp. Nu är det jag. Jag styr rodet. Det är jag. Punkt slut. Och han bad. Och från den dagen, 8 månader sedan, har jag aldrig syndat faktiskt. Visst, vi kan bli frestade. Vi kan falla. Men jag har aldrig med meningen gått in och varit lycklig för att synda. Helt. Amen. Helt en kedja. Och sen, ja, sen den dagen, den helgen sig. Han har haft kontakt med mig, jag har bett med honom. Han har haft bibelstudier så jag har börjat växa mer och mer. Träffat nya personer. Och så träffade en annan grabb i Sverige faktiskt. Två, de heter Erik och Rebin faktiskt. Det visade sig att samma sak som han såg en kommentar om mig. Såg den här personen en kommentar om en annan broder som bodde i Sverige. Vi kände inte varandra. Sen addade han honom och han bara, var kommer du från Sverige? Men vänta, jag har en broder Dario i Sverige. Ni kanske ska träffas. Och från den dagen, det visade sig att den brodern heter Erik, bodde hos mig. Sen flyttade han, han bor i Göteborg nu. Han flyttade hit. Herren ville han skulle flytta hit. Vi går ut och predikar nästan varje dag. Tjänar Herren tillsammans. Rebin, också en broder som vi går ut med. Han bor i Stockholm då. Men Herren har gjort så mycket. Han behöver ihop. Jag kan kort dela med vittnen. Alltså bara berätta hur vi har kommit i kontakt med varandra. Och det är så att jag såg det här klippet. Det finns ett klipp som Noah har spelat in med dig. Där du berättar. För ni spelade inte in bönen. Utan ni spelade in efteråt. Så vittnar du vad som hade hänt. Och det här klippet, det har bara några 100 visningar alltså. Det är liksom, det tänker liksom hur många miljontals klipp. Det här klippet ser jag för ett tag sedan. Och jag ser Darius, liksom, jag ser dig där och jag ser ditt namn stå där. Och så träffar jag på en av mina bröder och vänner som talar om att de såg en Darius som predikade i Göteborg. Och direkt så, och de hade pratat med dig. Och då hörde jag mig till den här killen och bad om ditt nummer. Och här sitter du nu. Så det är helt otroligt. Det är häftigt att se faktiskt hur allting vävs ihop så, på ett underbart sätt. Du hade någonting mer med ditt vittnesbörd att berätta. Just det. Det viktiga här var att hade han hjälpt mig och sen släppt loss mig. Hade det inte varit den jag är idag. Det han gjorde att han hade kontakt med mig konstant. Hur mår du? När jag gick in i en fälla, du vet. Råkade gå någonstans. Jag ringde honom direkt. Jag bara, broder, be för mig. Det här har hänt. De här är emot mig. Det här är det. Hjälp mig, broder. Sen ber vi. Så han har varit med mig jättelång tid. Vad jag än har bett om. Skriva honom. Han visste att jag var ny. Han visste att jag brottades med människor. Och han visste det. Han var med mig konstant. Så det är jätteviktigt. När vi hjälper någon. När vi hjälper eller leder någon till Jesus. Ska vi inte vara sådana kristna att hjälpa oss sen kasta iväg nästa. För det, då handlar det om att jag har frälst så här många människor. Det är viktigare att de leder till Jesus. Att de står fast i Jesus. Att de inte lämnar. Att vi vittnar vad som har hänt i våran liv. Så de blir starkare av vårt vittnesbörd. Och jag kan snabbt vittna om
en kille om jag har tid med det. Mm. Jättestark vittnesbörd. Det här, ja, jag var och predikade en dag med högtalare och hade en broder med mig. Och så ledde anden bara att vi skulle dra till ett ställe, blev i Nordstan, och där predikar jag för folk. Jag står inte och talar endast, utan ibland så har jag individuella samtal med folk. Någon som vill lyssna, jag tvingar den. Och så längst ut så är det en kille, 16 år, jag nämnde inte honom i namn. Så säger han ser min Jesus-tröja, så säger han, är det du som kan mycket om Jesus? Kan du inte berätta? Och jag bara, okej, halleluja, visst. Jag berättar om Jesus, absolut. Så började jag vittna för honom. Och det visade sig att han var halvt religiös, halvt ateist och så in i drogproblem. Jättestora problem. Folk kommer emot honom. Han har inte känt någon kärlek. Så började jag vittna för honom. Och det är en lång historia, men jag förkortade det så att... Men ta det där, vi har tiden. Men du vet, jag bara, får jag be för dig, acceptera Jesus. Och han var där med en kompis. Jag bara, du kan göra oss, du kan också acceptera Jesus. Men kompisen bara, nej, jag vill inte, han får ta det. Det roliga var att han var inte ens kristen, han skulle be för. Men han var ändå så kallad. Och den personen som tackade nej, han hade ett kors på sig. Det bevisar att det spelar ingen roll. Kors är ett symbol. Jesus sa, förneka dig själv. Ta upp ditt kors dagligen och följ mig. Det spelar ingen roll, det här korset som vi har på nacken, det är ett enkelt kors. Alla kan ha ett kors. Även ateist kan ha ett kors. Men det viktiga är att vi följer Jesus. För Jesus säger i Johannes 14, om du älskar mig så följer du mina befäl. Älskar vi Jesus så följer vi hans befäl. Vi kan inte ha en fot i världen och en fot i Jesus. Antingen så följer vi honom eller så följer vi världen. Vi kan inte ha två mästare. Och så vittnar för den personen dag, helt såld. Desto mer jag ber för honom, desto mer uppenbar den helige anden saker som jag ska säga till honom. Och det stämmer in med hans livs experience, som man kan säga. Han accepterar Jesus och 16 år gammal. Och så säger jag till honom, och så du vet, Bibeln säger att alla himmelens änglar är så glada för en syndare som har omvänt sig på den här världen. Det är jubel i himmelen. Och så säger jag, bara så du vet, du har gjort hela min dag. Vet du vad han säger till mig då? Han säger nej. Du har gjort hela min dag, säger han till mig. Och jag bara, wow. Att jag kunde göra det här för någon. Det var så mäktigt. Två dagar senare blev han inlåst. I ett Sis-hem. Han blev inlåst där. Så då fattade jag, antingen så vill Herren testa honom. Eller så vill demonerna dra tillbaka honom i det gamla livet. Och vi skrev med varandra, jag bara, hur går det broder? Hoppas allt är bra. Han bara, nej, de har låst in mig för något jag har gjort innan. Jag gör inte det längre. Jag är en ny skapelse i Jesus Kristus. Han har omvänt mig. Och han säger, broder, bara så du vet. Jag passar på att läsa Bibeln ännu mer här. När han skrev det till mig att jag passar på att läsa Bibeln fast jag är inlåst här inne. Då jag lyfte mina händer. Jag prisade Jesus vad du har gjort. Jag prisade att du har kallat någon och du har använt mig att kunna ta honom till dig. Så ber jag honom, men du kan vittna för folk där. Börja vittna för folk. Det sista jag gör, de tar iväg Bibeln ifrån honom och ger honom en annan version. Det var ju väldigt dåligt att de gjorde så för. Men ja, han hade ändå en Bibel att läsa. Sen, någon dag sen, precis innan du ringde mig, skickade han en bild till mig. Han ligger i sjukhuset och har tagit tre, en kille där då, han knivhuggit honom för att den här grabben har pratat om Jesus. Demonerna tål inte när någon vittnar så starkt att på en månads tid går från 0 till 1000, släpper sitt liv, vill bli döpt. Fast alla är emot honom har han tillit till Herren. Han skrev till mig. Han bara, jag vet att Herren är trofast. Han kommer ta ut mig härifrån. Det här testar han till mig. Han är frälst i en vecka. Har aldrig läst Bibeln. Har varit halv religiös, halv ateist, drogproblem. 16 år gammal. Så jag skrev till honom. Jag bara, broder, från ett liv. Från ett trasigt liv. Trasigt liv, broder. Där alla är emot dig. Allt är emot dig. Alla är emot dig. De ser broder till dig. Men sen kastar de dig när de inte behöver dig.
Jesus säger, finns det en bättre vän än att överge sitt liv för en annan vän? Jag sa så här, gör det då i mitt liv för dig. För han har gett sitt liv för mig. Och när jag hörde de här sakerna så skrev jag till honom, från ett liv, dra sitt liv till ett liv som följer Jesus och tar knivhugg för Jesus Kristus. Utifrån han skrev sen till mig. Han var, broder, jag är i sjukhuset. Jag är för trött för att prata med dig. Men jag förlåter han som har gjort sig emot mig. Jag ber honom i sjukhussängen. Jag ber för honom, sa han. Jag ber för honom. Kolla vad Herren gör. Kolla vad Herren gör. Han ska bli döpt. Han längtar att döpa sig. Så därför. Vi får inte stoppa kontakten med dem vi hjälper. För det är bara egoistiskt. Och vi ska ut och tjäna Herren. Vi ska ut och proklamera hans namn i kraft. För folk hör. Folk hör. Även om man predikar hårt. Sanningen ska ut. Hellre att folk blir frälsta av sanningen och är seriösa än att tusen blir frälsta bara för att jag är för snäll och talar en del av sanningen. Kärlek är en del, men det är också helvete. Jesus säger, var helig som jag är helig, i första Petrusbrevet. Var helig som för jag är helig. Ni ska vara heliga ty jag är helig. Så säger Jesus. Vi ska följa honom, inte världen. Och kolla vilka välsignelser vi får när vi följer honom. När vi har kastat synden. När vi följer honom, endast honom. För han är den perfekta definitionen av hur vi ska leva. Inte synda, följa honom. Endast. Amen. Vi ska ta en kort paus. Lyssna på en låt, vi är strax tillbaka. Kära tittare, välkomna tillbaka in i studion. Jag vill ännu en gång tacka er, alla givare. Varenda en av er som har varit med och bistått sen vi startade här. Ett stort tack till er. Vi har den Nehemjas mur som vi bygger och som vi behöver fortsätta bygga för att den här kanalen ska finnas kvar. Och jag uppmanar er att känner ni att det här ger er föda, att ni får växa här, att ni får någonting utav den här kanalen. Och att ni känner att det här är rätt för er. Så var med och stärk den här kanalen. Så vi kan fortsätta nå ut. Att anden kan fortsätta nå ut. Att vi kan fortsätta bjuda in såna här underbara gäster. Och höra alla vittnesbörd. Så om ni har möjligheterna. Om ni känner viljan. Var med. Köp en sån här sten. Och lägg in den som en del av den här muren. Stort tack till er. Gud välsigne er. Det känns som att mycket av vad vi har pratat om handlar om att förbli Jesus. Han vill ju att vi ska möta honom, ta emot honom, men sen förbli honom. Jag fick till mig nu under pausen ett ställe i Johannes evangeliet när Jesus säger så här. Sannerligen säger jag er, om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod har ni inte liv i er. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. För mitt kött är sann mat och mitt blod är sann dryck. Och den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig och jag i honom. Tack Dario för allt du har vittnat om och berättat här ikväll. Och jag skulle vilja be dig om du har någonting du vill säga till tittarna. Så kan du tala till dem. Det här med köttet och blodet. Det är en viktig sak att ha för sig att Jesus kött, det ordet. Det får vi aldrig glömma. Därför han säger, han knackar på dörren. Han vill att vi ska öppna så vi ska ha en måltid med honom. Blodet är den perfekta viljan av fadern. Så när han säger, ät mitt kött och drick mitt blod. Ät av ordet. Rösta upp dig med Bibeln. Med sanningens ord som kan sätta oss fria. För Bibeln säger att sanningen kommer sätta oss fria. Rösta upp dig med sanningen. När demonerna kommer, använd svärdet som är ordet. Och strup tillbaks. Attackera med ordet. Blodet är farens vilja. Därför Jesus sa på korset. Farligt och givet när han drog sin kopp. Han drog varenda droppe av den koppen. Lidelse, han drack varenda droppe och vi kommer också dricka av en kopp.
Men jag vill att poängtera att det är ordet och det är Faderns perfekta vilja. Amen. Och det är det han vill att vi ska göra. Amen. Göra Faderns vilja och rysta upp oss med Amen. Ordet. Och ta till oss ordet helt och hållet. För det är verkligen, när han säger någonting Jesus, så menar han ju det fullt ut. Absolut. Han menar inte liksom halvdant. Förlåt en del av det. Han menar ju fullt ut. Så absolut. Ordet tvättar ju verkligen oss. Absolut. Darje, om du vill säga någonting till våra tittarna så har du kameran. Absolut. Jag vill säga så här. Det spelar ingen roll om någon här har fått cancer vid 40-årsåldern. Det spelar ingen roll om någon sitter kvar i missbruk. Det spelar ingen roll om SOS har tagit dina barn. Det spelar ingen roll om något barn har dött, om mamma eller pappa dött. Det spelar ingen roll. För om vi är Jesus Kristus, det är våra lidelse för det namnets skull. Det är början på välsignelser. All vår lidelse som vi får i Jesus Kristus, konungarnas konung och herrarnas herre. Den enda som kan sätta oss fria. All lidelse vi får från världen känner inte oss. Rösta upp er och ha i åtanke att en dag kommer våra lidelser omvandlas till stora välsignelser. Precis som i mitt liv, precis som i min broders liv som sitter inlåst, som blev knivhungen för Jesus liv. För jag blev knivhungen för Jesus. Han kommer få stora välsignelser för det. Spelar vad man har gått igenom. Blodet kommer att tvätta oss renare. Spelar vad man har gjort. Eller hur mycket demonerna försöker trycka ner med ångest, depression. Sömlösa nätter. Använd svärdet. Precis som Jesus har kommit med svärdet. Använd den. Använd auktoriteten. Res på ryggen. Gå ut från soffan. Från tv-skärmen. Och ut och tjäna Jesus. Han är värd att bli prisad. Han är värd att bli tjänad. Men när vi tjänar honom, då når vi ut till alla andra. Alla kan gå ut och proklamera Jesus. Alla kan vittna. Alla kan predika. Den enda som stoppar oss från att göra det, det är djävulen. För djävulen vill inte trycka ner sitt rike. Djävulen vill inte att himmelriket ska expanderas. Ta steget. Följ Jesus. Endast Jesus. Sträv efter den helige anden. För Jesus säger. Man måste bli döpt med vatten och ande. Sträva. Sträva efter en perfekt liv. Vi är inte som Jesus. Vi ska sträva att bli som honom. Att alla kedjor kommer brytas ner. När vi i våra lidelser. Säger Herre du är trofast. Och vi litar på det. Vad som än händer. Jobb, jag fick jobb kapitel 1, vers 21. Det står att vi föds nakna och vi dör nakna. Alla skatter i världen, ta bort skatterna från världen. Vi ska samla våra skatter i himmelriket. Det är där våra skatter ska vara. Inte i världen med lyxiga bilar, det är inget fel. Men det får inte ta över oss. Det viktigaste här är att följa Jesus, för han är den perfekta människan att följa. Han är den perfekta. Han vet exakt hur man ska göra Faderns vilja. Han var den enda som gjorde Faderns vilja perfekt. Han syndade aldrig. Ändå tog han straffet för oss. Gå ut med budskapet om korset. Om syndarnas förlåtelse. Det förändrar folk. Det är hopp till folk. Spelar ingen roll om sjukdom attackerar dig. Om demonerna kommer över dig och torterar dig. Du är Jesus Kristus. Herrarnas herre. Och konungarnas konung är bakom dig. Skaparen är bakom dig. I Jesu namn. Gå med frid. Må Gud bevara ni som ser. Må Gud välsigna och smörja er. Använd svärdet. Använd auktoriteten. Inga känslor mer. Ta bort känslorna. Vi ska inte komma i ett där vi bara gråter om och, det här har hänt oss, det här har hänt oss. Ta svärdet, ta rustningen. Be om rustningen. Bibeln säger, de som ber de får. Lev inte i en värld där vi ska underkasta oss djävulen och han torterar oss. Han ska underkasta oss.
Han ska vara som en fotpall för våra fötter i Jesu namn. Vinst. Han är krossad på korset och han kommer bli krossad igen. Gå ut, följ Jesus, endast Jesus och proklamera det heliga namnet som har, även Paulus säger, jag skäms inte över namnet Jesus för det finns makt. Den har makt att frälsa folk. Skäms inte över Jesus så att han behöver skämmas över oss inför Fadern. I Jesu namn går med frid. Gud välsignar alla. Halleluja. Amen. Amen. Tack så mycket, broder. Tack. Du kommer vara kvar här. Vi kommer be sen sista timmen. Vi tar en kort paus och så kommer våran kära Ruben, ett bekant ansikte, in. Och vi ska ha ett samtal här. Gud välsigne er. Kära tittare, välkomna tillbaka. Om ni är inne i Facebook och tittar just nu, tryck på den här dela-knappen så att fler ska få se vad vi gör här och vad det pratas om. Och ungefär om halvtimme, 30 minuter, så kommer vi be här i studion. Så om ni kommer på någon just nu som behöver bön, om ni kommer på någon som ni skulle vilja se bli frälst, skriv in en kort kommentar i kommentatorsfälten så ska vi be här den sista timmen tillsammans. Jag sitter här nu med Ruben Ivarsson. Ett bekant ansikte för en del av er, tror jag, av trogna tittare. Men Ruben, välkomna. Tack. Du kan presentera dig kort kanske för dem som inte vet vem du är. Ja, det kan jag göra. Och det är ju så att jag sitter ju för det mesta och hand om tekniken här. Och ibland så är jag ju programledare också. Och jag tycker det är så fantastiskt att den här kanalen just nu levererar ett sånt aktuellt budskap. Så du kan inte låta bli att vara med och stötta oss. För det som han har nu berättat, Darion, alltså en 17-årig kille bara proklamerar Jesus. Och det är Jesus rakt igenom hela hans liv. Jag blir så gripen till tårar så jag kan inte låta bli att bli det. För att när du förstår som tydligt hans liv bara återspeglar Jesus. När du förstår hur viktigt det är. Och hur du kan komma in i samma liv som Darion. Då förstår du det, att då är det dags att du behöver stötta oss som kanal. Mm. Så Nehemjas mur är det vi pratar om. Mm. Vad tror du om detta? Vad är det som står i Nehemjas mur? Jo, det intressanta är detta. Att du måste ju förstå detta. Att det som Darion pratade om, svärdet. Det var just det som Nehemja använde. Han använde, och när de stod och byggde där, så byggde de med ena handen och den andra hade de svärdet. De hade alltså ordet, de hade lagen som de stöttade sig på att de kunde bygga muren. För det var just ordet de var på och stod fast i. Så det som du ska göra, som Darion pratade om, just att ledas och i de tillfällen när du är frestad så ska du peka med ordet. Peka tydligt och klart. Ordet är det. Jesus sa det, som Darion sa det. Han sa det. Det står skrivet, sa han till Satan när han var ute i öknen och frestades. Det står skrivet. Och det är på tre områden du kan bli frestad i. Du kan bli frestad i kroppsligen, själsligen och andligen. Och de tre kan du övervinna genom att du trycker på det står skrivet. Så jag bara säger det, uppmanar dig, var med och stötta vi som kanal. Mm. Ja, du. Ja, alltså det är underbart. Det är underbart faktiskt att höra och se så mycket mirakel som sker. Och det är viktigt att investera sig i rätt saker, känner jag. Så tänker jag att ser man någonting som bär frukt, det är den vägen man går på. Det är där man satsar. Mm. Och framförallt, känner man det i sitt hjärta, det är liksom, man ska aldrig neka det. Om man känner att då gör man det där. Mm. Och jag känner att det är väldigt välsignat det som sker här på TV-vision. Mm. Att Jesus får uppmärksamhet. Mm. För de här sakerna, de blir inte uppmärksammade i vanlig media, så att säga. Utan nu har liksom Gud och Jesus en plattform där folk får vittna och berätta om alla de här miraklerna som sker
precis hela tiden. Mm. Men ett annat fantastiskt sätt är som vi hade här ikväll faktiskt. Det är att vi får ju kött. Mm. Vi får ju en måltid. Mm. Och det är vad vi behöver. Mm. För den här liksom upplevelsen av Guds kärlek, den kommer till oss. Men sen kommer ju vandringen. Mm. Vi behöver ju förbli i honom. Mm. Och, ja. Det är så bra att du säger. För förbli i honom. Det är ju också viktigt det att när du förstår hur du ska förbli i Kristus som det står. Det är det som David säger, just det här att du måste helt enkelt fylla dig med ordet. Ju mer du fyller dig med ordet, ju mer har du svar när djävulen kommer med attacker. Du kan bara säga igen då, det står skrivet. För när du läser ordet, när du läser Bibeln, läs den inte av lagiskhet, för då blir det en tråkig, fruktansvärt tråkig bok att läsa. Det kan man bara säga, då är det liksom anden får komma in och ge dig liv. Anden får göra det. Det är anden som har skrivit ordet. Det ska du ha klart för dig att han har ingett alla de som har skrivit texterna i ordet. Det är anden som har ingett det. Och själva ordet är Jesus. Så det är så viktigt, när du läser ordet så förstår du att det är den helige ande som har ingett varje bokstav. Det är därför jag tror att Bibeln är fullkomligt sann från första bokstaven till sista bokstaven. Det är därför jag tror på den. För att anden har ingett dem som skrivit den. Och att Jesus själv är ordet. För det står det. Det står i Johannes första kapitel, första vers. Ordet tog ibland oss. Snubblar jag på orden igen. Så där är det så viktigt att du förstår att Jesus själv är ordet. Nehemjas mur, det är ju det vi ska bygga. Och jag tycker det är fantastiskt att du kan vara med och bygga här. Och att vi får in de här stenarna som är så viktiga. För just att bygga ihop just de här stenarna, det är så... Alltså det gör att vi får en mur runt. Och det är också riktigt att du får mur runt ditt liv. Även att du har också blodets beskydd runt över ditt liv. För det kan du be om varje dag. Att du går in i det. Att du får blodets beskydd runt över och under dig. När du proklamerar det så får du också en frid över dig. När vi pratar om Nehemjas mur igen då. Tillbaka till det här. Det är alltså intressant hur... TV-chefen har fått det så starkt till sig att vi ska bygga en mur i just runt den här TV-kanalen. Du kanske kan berätta lite mer så tittarna får en liten inblick bakom den här scenen, hur TV-vision funkar och hur för jag vet en del, du vet lite mer. Jag vet att absoluta majoriteten som har med TV-vision att göra är frivilliga. Mm. Det är människor, det är inget liksom, det finns inga löner eller arvoden utbetalda, utan vi ställer upp här för att vi känner att det är någonting som är rätt och det är någonting som ger frukt. Och sen finns det delar som faktiskt kostar pengar för att sända på det här sättet som vi gör nu genom Viasat. Du kanske kan gå in och bara förklara så att liksom tittarna förstår hur vi är uppbyggda. Ja, det kan jag göra. Och det intressanta är ju då det här i det här att det finns vi som är tekniker på Vision Sverige är faktiskt avlönade. Mm. Och det är för att vi jobbar varje dag i det här. Och jag jobbar alltså 36 timmar för mig själv då i det här företaget. Mm. Jag gör alltså Farsi Live och jag gör då de här kvällssändningarna. Och däremellan så gör vi också inspelningar på serbokroatiska och spanska och flera andra språk som är på väg. Och så ja, det kostar, och tekniken är ju det som är egentligen det dyraste då. Alltså satellitbiten är ju en väldigt stor del av kostnaden att sända det. Vi når 1,2 miljoner hushåll.
Och vi har ungefär mellan 50 till 100 000 som tittar på Viasat och digital, Kanal Digital. Det är de satellitsändningar eller de satellitkanalerna som finns på satelliten. Förlåt, den siffran, är det i veckan eller per dag? Eller? Det är ungefär per dag, ja. Per dag? Per dag. 50 000 om dagen, ja, genomvis. Ungefär. Och 1,2 miljoner hushåll når vi med satelliten då. Så, och sen har vi då Facebook där vi har 20 000 följare. Mm. Så att det är också en intressant siffra att förstå hur evangeliet går ut till olika människor runt om i hela Sverige och även i andra länder. Vet du vad som är väldigt intressant, vad jag kom att tänka på när där och vittnade här för en stund sedan? Jag hade en bild innan av att om man nu får en så här andlig upplevelse att inte kan det väl ske genom en skärm, tänkte jag. Nej, men det måste ske kanske på något fint landskap. Eller så att man har en liten bild. Men så får man ju höra det, till exempel vår Dario, att han fick ju ordet genom att det var en kille som spelade in och pratade. Och han blev berörd genom skärmen, så att säga. Och sen har jag varit med om det själv faktiskt många gånger när jag tittar på ett klipp och det är någon som ber. Mm. Och så sen bara... Man bara grips alltså. Och det är så himla underbart att det är möjligt. Och jag vill säga att det händer grejer. Alltså när vi är i anden, när vi går med Jesus och när vi talar och är hans representanter, det sker. När någon lyssnar, när någon ser, hela anden, den kan vandra genom en skärm så att säga, och beröra. Det tycker jag är helt otroligt. Jag kan berätta flera stories om just tvns funktion. Mm. Min fru, hon blev helade genom tv-rutan. Mm. En pastor sa att du har den och den problemet. Om du nu sträcker handen emot tv-rutan så kommer du bli helad. Och hon blev det. Mm. Fullständigt i ett enda ögonblick. Mm. Så... Jag är helt övertygad om det. Jag var med, själv i när jag sitter bakom tekniken. Och personen i fråga har talat ett profetiskt budskap rätt in i ett antal personers liv. Ja. Och de ringer direkt bara några minuter efter och säger, det är vi, hur kunde ni veta detta? Mm. Att det och det är det. Men den första gången som jag kände så tydligt att jag hade kallelse till att alltså, hålla på med tekniken. Mm. Det är också en rätt intressant sak. För det fick jag redan egentligen som 12-åring. Så fick jag en kallelse av Gud liksom, att du ska hålla på med teknik och det här. Och det kommer att, så jag har jobbat med radio och ja, skivinspelningar, tv-spelningar och allt det här. Och jag har hållit på med under nästan hela mitt liv. Men i alla fall, i ett sammanhang 1993, det är länge sedan det. För många är det väldigt länge sedan. Men då var jag i ett sammanhang, eller så kom jag på ett sånt här ställe där en kyrka sände både tv och radiomässigt. Och jag sitter där inne i den här kyrkan, och den här kyrkan är fylld av människor. Det är 10 000-tals människor, och i den här stora, det är alltså en väckelsekampanj som vi säger, där blir människor helade, befriade, upprättade och frälsta. Mm. Och så var det så intressant, för då var det en tjej som satt och körde bil. Och hon satt och lyssnade på radion från den här gudstjänsten. Och hon står vid rödljusen och bara bestämmer sig för, det här måste jag bara ta reda på. Så hon åker hem till sin, och hämtar sin bror, lillebror eller storbror, jag kommer inte ihåg vilket det var, men en bror i alla fall. Och de åker direkt till kyrkan. Och ifrån bilen rätt in och går rätt in i förbundskön. Och när pastorn kom fram till henne så stoppar hon han och så säger hon, är det du som är Jesus? Mm. Nej, sa han, men jag känner honom väl. Där och då blir hon frälst. Och jag ser detta med egna ögon. Och jag hör hela denna historien. Att hon berättar då att hon satt i bilen och fick lyssna på detta. Så därför sa Gud, du ska också få vara med om direktsändningar. Och ska få höra vittnesbörd om hur människor blir helade, förfrälsta och upprättade i namnet Jesus. Mm. Och det har jag fått vara med om. Och det är det du investerar i. Det är det vi får höra här på kanalen.
på Mission Sverige. Att människor blir helade, befriade, upprättade och frälsta i namnet Jesus. Inget bättre investering kan du göra än att få höra det budskapet och att andra får höra det. Så därför dela. Och nu när vi ska in i bönen, skriv in. För vi tror att Gud gör under. Vi tror det. Vi är övertygade. Vi har fått bönesvar skrivna att det har skett. Så skriv in. Den sista timmen blir bön nu idag. Jag är helt övertygad om att du kommer få svar på din fråga som du ställer. Underbart, underbart. Vi tar en kort paus där vi lyssnar på en låt, så vi är strax tillbaka. Underbart. Det här ordet extremist klingar inte så väl nu för tiden, men om man tänker sig Jesus extremist, och om man är extremist i att vara som Jesus, då älskar man ju väldigt mycket. Då älskar man ju väldigt, väldigt, väldigt mycket. Ja. Och då förlåter man väldigt mycket. Ja. Och då är man väldigt, väldigt, väldigt ödmjuk. Ja. Alltså det är ju ingen farlig extremist. Nej. Om man säger så. Precis. Alltså det är det som är så fantastiskt. Jesus extremist kan man ju tycka. Ja, men det är ju så konstigt. Det är ju, det är ju löjligt. Det är ju crazy. Ja. Men alltså, nej. Alltså om man tänker på Jesus. Alltså det var ju som i ett sammanhang som det var så intressant. Då var det så här att. Det var en pastor eller en predikant som pratade, så sa han så här att vilken man skulle du helst vara gift med, ni som är damer här? Och man såg ju på damerna liksom, man tänkte, ja men tänk Jesus. Tänk vilken kärlek han ger. Mm. Tänk vilken, liksom, han offrade allt. Mm. Han liksom hjälpte alla. Vilken man skulle du inte vilja vara gift med honom? Och alltså när man tänker liksom hur hans liv var. Vilket exemplariskt liv det är. Och vi ska ju vara lika honom. Spegelbilden av honom. Och jag liksom, Anna, alltså när, som det står här med kärleken. Liksom kärleken övervinner allt ont. När vi liksom kommer med kärlek till människor. Alltså, hur hård en människa är, kommer du med kärlek, bara säga, Jesus älskar dig. Mm. Eller bara liksom, vad är det? Jag vet faktiskt, nu kommer jag att tänka på det. I ett sammanhang så var det faktiskt så att jag blev faktiskt hotad. Och jag bara liksom kände bara hur bara lugnet bara strömmar över mig. Och så bara ställde jag en helt vanlig fråga. Vad är det som är ditt problem? Låt mig hjälpa dig. Mm. Och personen bara, man såg hur han liksom blev konfus i huvudet. För han var ju så arg. Han var ju på väg att liksom klämma till och liksom bara så här. Och han bara liksom, vad är det för fel? Vad är det för problem jag har egentligen? Mm. Och fick ändra hela situationen. Och det är bara liksom, okej, han kapitulerar. Alltså, den kärleken, alltså det är helt underbart. Det är så fantastiskt, den alltså intimiteten som finns med honom. Jag känner att man får till sig väldigt mycket så här paralleller när man har barn. Och så kan man ju få lite undervisning av helig ande. Och då använder helig ande situationerna med barnen för att visa vissa saker. Mm. Och på samma sätt som vi vill liksom ha våra relationer med våra barn. För man vill ju att ens barn ska komma fram till en och så vara fridfulla och titta in i ögonen och liksom krama en. Och alltså, man vill ju ha den intimiteten med sina barn. Och det är ju den intimiteten han vill ju ha med oss. Exakt. Han lider ju när vi är lite flyktiga och när vi är snabba och stressade och det är så underbart, den kärleken och den intimiteten, den värmen, den övervinner ju allting. Alltså jag har en bild också när du pratar om barn. Ja. Alltså ett barn är ju egentligen frisk när det är ute och leker. Och det blir egentligen smutsigt. Men vad gör mamman eller föräldrarna när de kommer in? Jo, de tar av och liksom, och tvättar och gör rent och gör i ordning och
Så allt frid och fröjd. Alltså det är en förlåtelse över att de är smutsiga. Och det är ju en klassisk sång som heter Fem smutsiga små fingrar på en liten smutsig hand. Ja. Och alltså det är rätt intressant. Alltså. Men vad gör det? Alltså den är så... Ja, det är den nåden. Det är intressant att du säger det. För vi har ju det här... Det står ju på vissa ställen. Alltså han är ju väldigt, väldigt kärleksfull som vi vet. Men på vissa ställen så är han ju väldigt hård också. Mm. Och så tycker jag att kan säga, liksom, man får ibland inte ihop de två bilderna. Men varför är han hård? På ett ställe så säger han ju, gå bort från mig. Jag kände er aldrig till exempel. Och så kommer jag tänka på, tänk om man hade haft barn som aldrig vill komma och titta en i ögonen. Som bara gör liksom ont mot varandra. Mm. Och sen så vill de inte ens komma och prata med en. De vill inte ens titta en i ögonen och de känner ingen skam eller... Och så insåg jag faktiskt att om mina barn hade liksom varit så extrema i att ignorera mig och att vara onda, men då hade jag gjort så att han samma sak. Jag har sagt, men jag vill inte ha med er att göra, jag känner inte igen er. Och sen när man tänker på det som du säger, den nåden, att kom in, som du säger, de blir smutsiga idag och imorgon igen och imorgon igen, men kom in och tvätta. Men det är ju för att liksom, visst förlåter man ju sitt barn som kommer till den och ändå kommer med ånger och det var lite dumt gjort det där. Men det är inga problem. Så att säga, då kommer nåden in och den nåden tar ju inte slut så länge vi söker honom. Problemet blir ju när vi människor slutar söka honom. Och det här är lite kopplat till vad Dario pratade om innan. Det är ju, vi har ju en fiende då som gör allt för att vi inte ska gå till Jesus ansikte direkt och titta i ögonen och bara prata med honom. Fienden bara skickar distraktioner, allt möjligt och gör väsen omkring. Men liksom. Alltså när du pratar om just det här med också ögonen. Alltså, alltså när du tittar personen i ögonen, då får du alltså du får en spegelbild. Mm. Och ser du kärleksfulla ögon, då smälter man ju som en person. Mm. Alltså... När du får kärleksmål, det är många gånger som människor som har problem eller har gjort fel eller gjort något som är fel, de klarar inte att titta i ögonen. No. För de vet att det avslöjar dem att de har gjort fel. No. Och det är ju så fantastiskt egentligen hur ögonen, som det står, att det är själens spegel. No. Alltså du ser ju på en människa om den mår bra eller inte bra i ögonen. Och när en människa hela tiden tittar bort, då är det bevis på att någonting står inte rätt till. Inte okej, om den inte är blyg då. Ja. Men det är också en sak som man behöver arbeta med. Alltså, det är fantastiskt. Ja, det är intressant också. Jag tänker på Adam och Eva när de hade liksom syndat och så gömde de sig. Men på något sätt, alltså Gud kallade dem. Han visste vad de hade gjort, men han kallade dem. Kom fram, titta mig ändå i ansiktet. Dölj inte det där. Liksom våga ändå komma fram. Han vet ju att det är jobbigt för oss när vi gör bort oss. Och att man bara helst av allt vill bara krypa ut sitt egna skinn. Men han uppmuntrar ju ändå. Kom ändå fram och titta med ögonen. Så pratar vi om det. Och vi blir ju tvättade då när vi gör det. Och så, då förstår man okej. Okay, då kommer den här eviga nåden in. Och den tar ju aldrig slut. Det är intressant att du säger. Visste Adam och Eva... Innan de så att säga erbjuds äpplet, vad som var rätt och fel? Alltså jag tror ju, vi har ett samvete, vi har ju... Men tänk efter. För många funderar ju på detta. Ja. Och sanningen är det, när Gud sa det, du får inte äta av detta. Mm. Då fick de kunskapen. Mm. Du får inte äta. Då visste de att det var fel. Just det. Ja. Alltså, så fort djävulen liksom säger, ja men har Gud sagt? Mm. Det är ju det han säger. Skulle Gud ha sagt? Frågasättandet. Ja, frågasättandet. Frågasättandet av ordet. Ja, så fort du kommer in i frågasättande, då är du i farlighet. Men sen är det också viktigt att veta att du kan frågasätta ordet, för ordet är. Det är också en viktig bit.
För att det är så starkt. Så det du kan. För att det är så starkt. Förstår du hur jag menar nu? Mm. Så att du inte missförstår. Jag förstår, ja. Jag tror det. För att det är ju det att det är så bergfast. Alltså ordet rubbar sig inte. Ifrån det att det skrevs från början till slutet så är det. Så Gud, alltså, om du ifrågasätter, ja det gör du på grund av att du tycker det är konstigt. Mm. Men när man har gått igenom en sak så förstår man det. Mm. Alltså först igenom prövningen som du ser vad som kommer ur det. Alltså, du kommer att leva hela tiden som Darian pratade om här. Att du kommer ständigt att leva i konflikt med ditt eget kött. Alltså, du kommer vara konflikt hela tiden. För ditt kött dras dig till din egen lust, din egen viljas görande. Men när du fyller det med ordet, då kommer du in i någonting som du vill göra Guds vilja i allt vad ordet säger. Och då blir det fullkomlig kärlek. Du kommer att se andra människor mer än du ser dig själv. Du ser andras behov mer än ditt själv. Och om du har problem, titta på andra som har större problem. Så är ditt problem litet. Ja, det är intressant det du säger. På något sätt så här, vi behöver ju ta ordet. Och att det liksom blir en integrerad del av vem vi är. Så att det alltid är där som ett vittne. Och att vi, känner till ordet också då. För känner vi inte till ordet så vet vi inte att vi gör en överträdelse. Mm. Till exempel har man inte läst att Jesus säger att du ska förlåta allt. Mm. Ja, men då, det är klart. Då kanske man inte förlåter om man inte känner till det. Nej, men precis. Har det ordet liksom fått fäste igen, då står ju det där som ett evigt vittne att man gör fel. Mm. Och det som jag säger alltid, du ska bli impregnerad av ordet. Mm. Är du impregnerad av ordet, då har du alltid ett ord att svara med. Mm. Alltså, vem som helst, under en viss tid, alltså även nu skulle jag kunna säga så här, om du väcker mig mitt i natten och ställer mig en fråga om Bibeln, så svarar jag dig. Mm. För det ska vara per automatik så fyllt i ditt liv. Mm. Att du, när du är i vilken situation du än hamnar, så har du det du står på. Mm. Jag tänker en sån här viktig funktion som jag har känt det är att man tar ordet och så speglar man det mot sig själv. För där kommer ju kontrasterna då, alltså det är det som blir uppenbart plågsamt för oss människor. Jesus är hörnstenen. Han ska vara den vi jämför oss med. Och när han säger att, ja, säg till exempel att vi ska, som han säger att vi ska vara fattiga i anden. Det är liksom att vi inte har mycket ego i oss. Ja, precis. Och så att vi har den spegeln och så märker man, ja, men jag är ju inte där. Än. Och så har man, ja, men du ska förlåta alla. Mm. Oj, där är jag heller inte där. Men just att man fortsätter liksom spegla där. Mot sitt liv. För den här speglingen blir ju den som renar oss. Mm. Som säger att ja, men du är inte riktigt där än. Det är på den platsen du behöver hamna. Mm. Och alltså, det är ju det som står så i ordet att du ska växa till. Mm. I kunskap och år. Alltså, du ska ju kunna, alltså, till att börja med så får du ju barnmat. Du kan så att säga med lugn och liksom få det. Sen växer du och sen får du en riktig köttbit att bita i, va? Och köttbiten många gånger är ju faktiskt att du blir så att säga prövad i saker där som Jesus liksom, som jag sa det här, han var prövad i tre olika områden. Alltså det var kroppen, själen och anden. Och när du kommer över de här bitarna, alltså kroppen är egentligen inte så svårt att så att säga, det är ju lusten och liksom det här, alltså det där är ju en bit, men själen är ju många gånger det här återspeglandet av att ett ego av mig själv, att jag behöver bekräftelse. Där är ju många människor som har ett väldigt så och det är ju liksom att se de här tre områdena och ta dem i sitt eget liv och börja förstå att jag ska, och liksom bara läser egentligen
Jesus själv när han svarade på de här tre områdena? Hur gjorde han? Vad var det som gjorde att han svarade som han svarade? Alltså, du ska inte fresta Gud, så det är ju den andliga biten. Va? Mm. Och det är liksom, det är så viktigt att när du kommer där hän, att i de här uppgångarna, vad gjorde Jesus i de här? Mm. Och det bästa av allt som jag älskar i Bibeln, det är alltså den här kvinnan som blev tagen på bar gärning. Jag har sagt den förut här i kanalen, att hon blev tagen på bar gärning och skulle bli stenad för hon hade gjort äktenskapsbrott. Mm. Och jag tycker den är så stark bild på Jesu kärlek till oss människor. Mm. För den visar verkligen att han underkastar sig lagen själv genom att han böjer sig, och de andra får som tror sig kunna lagen kan kasta sten. Men han sa så tydligt att den som är utan synd av er, och de som insåg det, att det var först och främst det var de som var äldst, för de insåg att de var inte syndfria, utan de klev av en efter andra. Och de yngre insåg ju till slut att ja, men går de som är så, då måste ju också, och till slut så står ingen kvar. Vad är det som händer som är så fantastiskt i Jesus där? Han som är syndfri, han reser sig upp, bekräftar lagen och kan ta alla stenarna och stena ihjäl henne. Men vad gör han? Han ger livet istället tillbaka till henne. Och det är det jag tycker är så fantastiskt. Alltså, detta är vad kanalen handlar om. Vi vill ge liv till dig som tittar. Ett evigt liv, ett evigt perspektiv. Där Jesus får vara ditt liv. Det är det som kanalen handlar om. Så jag tycker det är så fascinerande. Alltså, att han ställer sig upp och så säger han, gör inte om dig. Gör inte om synden. För då kanske det inte finns att försvara dig. Det är så viktigt, för att det finns också ett sätt, gör inte om det. Det är också en viktig bit. Visst, du kan falla. Det är en sång som går så här, att faller du efter vägen, res dig. Det är gudomligt där. Faller du en gång till, mänskligt här. Res dig upp, ligg aldrig still. Gud av nåd dig frälsa vill. Sjung halleluja, skriver en av en gammal sång som jag kom på här. Alltså det är så viktigt att det är, du reser dig upp. Du ska inte ligga där. Alltså Darion. Som han sa, det är att frestelsen, men alltså du får, alltså många gånger är ju också skammen. Skammen över att man har gjort något fel. Det vill ju gärna djävulen peka på. Att ja, men du har ju gjort detta. Så då kan ju inte du komma in för Gud och liksom det här, va. Så trycker han hela tiden på skammen. Skammen är också en viktig bit av att den är glömd. När du har bett om förlåtelse så är du förlåten. Ja. Det är underbar. Alltså Gud. Det är en underbar Gud, och det är, jag menar, man tittar på det är en fulländad manual. Det är vi som inte är fulländade, vår förståelse är inte fulländad, men vi eftersträvar att förstå mer och mer, och ju mer vi gör det, desto mer så ser vi hur bra den är och hur bra Jesus är. Vi ska ta en låt här emellan, och efter det så ska vi be tillsammans. Så passa på, visst har ni någon, vi känner ni någon som behöver frälsning, vi känner ni någon så behöver bli drabbad av Jesus kärlek. Så skriv in det i kommentatorsfälten, så ses vi alldeles snart. Välkommen tillbaka, kära tittare. Vi har kommit in i den här sista timmen där vi ska be ihop. Jag vill gärna uppmana er att fortsätta skicka in era bönämnen. Kommentera där på Facebook. Ni kan också smsa in bönerna. Så har ni någon ni tänker på just nu, någon som har det svårt. Har ni någon som ni önskar skulle vilja bli frälst, att de möter Jesus? Skriv in deras namn så ska vi be er tillsammans. Där är jag välkommen tillbaka in.
Tack. Underbart, underbart. Vilken underbar kväll. Ja, verkligen. Vilken underbar värme att kunna vara nära honom och prata om honom. Verkligen. Ja. Jag känner detsamma. Anden är här idag. Ja. Anden är här idag. Amen. Det känns underbart. Amen. Vill du öppna upp med en allmän en bön bara? Absolut. För våra tittare. Nu när vi ber så hoppas jag att alla ber med oss. Att inte bara jag och min bror här som är, utan att alla joinar oss i bön tillsammans. För det blir mycket starkare än när alla ber och alla ödmjukar sina hjärtan för Jesus. Och öppnar upp våra sinnen och låter anden komma in bara. Ja, Fader, vi tackar dig, Fader. Vi tackar dig för den här stund, Fader, som vi kan vittna, här. Vi tackar dig, Fader, för att du har gjort i våra liv, här. Jag bara upphöjer det heliga namn Jesus. Jag bara ber att anden ska falla in idag, här. Att anden ska falla in i varje familj, varje person, här som ser på denna kanal, här. Jag bara ber att anden ska röra ut folks hjärtan idag. Att anden ska vara närvarande, här. Att anden ska göra stora mirakler i Jesu namn. Herre, jag bara deklarerar vinst över varje själ, över varje person som ser idag, här. Herre, du vet alla situationer, och jag bara ber, Herre, att du sänder din ande, Herre. Så när vi ber idag, Herre, så när vi ber ikväll, Herre, att saker ska hända i folks liv. Att folk ska känna av anden. Att folk ska känna av närvaron, Herre. Att vi ska känna av närvaron här i studion, Herre. I Jesu namn deklarerar jag vinst. I Jesu namn deklarerar jag hopp. I Jesu namn deklarerar jag kärlek. Vi tackar dig, Fader, att vi kan samlas. Vi tackar dig att vi kan samlas i namnet Jesus. För det står skrivet att om två tre samlade i mitt namn så är jag närvarande. Vi tackar dig, Jesus, att du är med oss idag. Vi tackar dig, Fader, att du hör våra böner, Herre. I Jesus Kristus Nazarens namn med denna bön och jag tackar dig, Fader. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Fader, jag vill be för alla som tittar just nu, Herre. Jag vill be om din hjälp, Herre. Jag vill be att du håller oss i handen. Att vi kommer fram till dig, att vi får möta dig. Att vi får titta dig i ögonen, Herre. Och att du hjälper oss, Herre, att ta bort om det finns någonting i våra hjärtan, i våra liv. Om det finns någon hinna över vårt hjärta. Mm. Om det finns någonting i vårt samvete, någonting som gnager oss, Herre. Jag ber, Fader, att du leder alla som tittar här nu. Att vi får bara ge upp för dig. Att vi får bara ge upp för dig. Jag ber, Fader, att vi får bekänna allting inför dig. Jag ber, Fader, att vi får tappa alla masker inför dig, Herre, just nu, Fader. Jag ber att du hjälper alla som sitter där hemma och får bort den här hinnan som sitter över deras hjärta, Herre. Mm. Så att din kärlek kan bara strömma in i deras hjärta, Herre. Jag ber att du hjälper dem, Fader, att de kan titta med stadig blick in i dina ögon och ta emot din nåd, ta emot din förlåtelse och ta emot din kärlek i denna stund. Tack Jesus, tack Fader för att du berör alla och helar alla som sitter hemma och tittar på det här just nu, Fader. Tack för din stora kärlek, Herre. Tack för att du kommer svara på bön, du svarar på bön och du får mirakel att ske, Herre. Mm. Jag tackar dig, Fader, för att du kommer lyssna på denna bön, Herre. För det vi kommer tala ut och det vi ber om, att du kommer höra oss, Herre. Och när du hör så kommer du svara också, Fader. Så det tackar vi för i Jesus Kristus namn. Amen. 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 Så, om vi startar igång här. Stor hälsning till alla er som har kommenterat här. Osvor, Nabil, Nomi, David, Noah. Tack för alla härliga uppmuntrande kommentarer. Tack till alla partners. Vi har Anneli, en glad partner. Underbart. Maria, vi kan starta med be för Maria. Och be för din pappa och din familj. Broder, vill du be för Maria, hennes far och alla hennes familj egentligen? Amen. Maria. Fader, vi står för dig i Jesu namn, Herre. Jag bara lyfter upp Marias familj, Herre. Jag lyfter upp Marias pappa, Herre. Jag lyfter upp Marias familj, Herre. Herre, jag bara ber att du välsignar dem, Herre. Framförallt att du välsignar dem, Herre. Jag ber att den sanning som sitter i Bibeln, Herre. Jag ber att den sanning ska befria dem, Herre. Att den sanning ska upp
uppenbara för dem, Herre. Herre, bara be för din smörjelse, Herre. Jag ber för din nåd över dem, Herre. Herre, jag ber du vet deras situation, Herre. Jag ber att varje person som kanske behöver helande ska bli helad. Herre, jag ber för varje person som är besatt av synd, av kedjor, ska bli befriad i Jesu namn. Herre, bara ber att anden kommer komma till Maria, Herre. Så att hon kan ledas. Så hon kan ledas till vad hon ska säga, hur hon ska säga och när hon ska säga. När hon talar till sin familj, Herre, och till hennes pappa, Herre. Herre, bara ber att alla lidelsen som den familjen får uppstå, alla lidelsen som Maria får uppstå, Herre. Jag bara ber att det omvänds till välsignelse, Herre. Och jag bara sänder illusionens ande till demonerna som på något sätt försöker förstöra i Jesu namn. Jag bryter varje kedja som är satt runt den familjen, runt hennes pappa, av den auktoritet som Jesus Kristus har gett mig. I Jesu namn ska de kedjorna tigga, de andarna ska bli förgörda och de besatta ska bli befriade, de sjuka ska bli helade. I Jesu namn, de som inte tror ska tro, de som förnekar ska aldrig förneka. Och de som undrar ska få veta, Herre, för jag bara ber att du uppenbara sanningen. Att du visar, att du leder med din heliga ande i Jesu namn. Tack, amen. Tack Jesus. Vi har Ramon. En förbön för Ramon. Fader, vi lyfter upp Ramon inför dig, Herre. Vi lyfter upp Ramon. Vi ber Fader att du leder honom. Vi ber Fader om din ledning i honom, att han får höra ditt ord, Herre. Att han får höra ditt ord, Herre. Och att han får veta exakt hur han står med dig, Herre. Att han får veta exakt vad han behöver göra. Vilken del han behöver ge till dig, Herre. Jag ber, Fader, om ditt beskydd över honom och hans familj. Om han har barn. Och jag ber att du välsignar dem, Herre. Jag ber att du kommer med din värme in i det hushållet, Herre. Att du kommer in med din kärlek in i den familjen, Herre. Så att de blir glödande. De blir glödande inombords, Herre. Att de när de blundar, att de ser din blick inom sig. Att de känner din kärlek inom sig. Jag ber att de ska bli ljus, Herre. För alla andra omkring sig, Herre. Att de ska bli lysande, att de ska bli ljus. Som lyser upp tillvaron för dem omkring sig. Att de ska få vittna om dig, Jesus Kristus. Amen. Vi har Nina som säger så här. Be för att Gud visar vägen för min kärlek. Herre, vi lyfter upp Nina framför dig, Fader. Och jag tackar dig för hennes liv, Fader. Jag tackar dig för allt du har gjort i hennes liv, Herre. Och jag bara tackar dig för allt du gör just nu, Herre. Och jag tackar dig för allt du kommer göra. Herre, bara ber att du ger henne tålamod, Herre. Att du ger henne tålamod till att hitta livets kärlek, Herre. Herre, du planerar något oss, Herre. Alla vi väntar för att få en kärlek så vi kan bilda en familj, Herre. Så vi kan bli fler, Herre. Jag bara ber att du ger henne den tålamod, Herre. Så inte köttet ska ta över. Herre, jag bara ber för den helige ande ska leda henne och ska varna henne när köttet kommer in. Herre, jag bara ber att din helige ande ska exposa när fienden sätter någon som ska möta henne. Eller om den är från Gud, Herre, i Jesu namn ska den mannen visa vilken frukt han bär. Och hon ska kunna tolka på frukten, Herre, i Jesu namn. Herre, bara ber att du ger henne den auktoritet och kunna se genom olika frukter. Att hon ska se att om det är en man från Gud eller om det är en fälla från Satan. Herre, bara ber att du sätter den tålamod i hennes hjärta. Att hon inte bara söker. Utan att hon tror på det, Herre. Att hon är trofast i dig. Allt kommer komma så länge vi är trofasta. Herre, bara ber att du ger henne rätt fokus. Rätt fokus om att proklamera Jesus. Att tro på Jesus och att följa Jesus. Så länge hon gör det, Herre, kommer allt annat komma in. Herre, bara be för välsignelse, smörjelse, helande över gamla, över det förflutna, helande över gammal kärlek, helande över det som har hänt, Herre, i Jesu namn. Be för vägledning över hennes liv, över det hon ska möta i Jesus Kristus, Nazarens namn. Be, lyfter upp henne, Fader. Amen. Amen. Tack Jesus. Lena skriver så här.
Jag behöver Guds hjälp. Fienden går runt och försöker förstöra min dotters äktenskap. Jag ber gärna för din dotter, Lena. Tack, Jesus. Tack, himmelske fader. Tack för Lena. Tack för hennes dotter och hennes fästman, fader. Vi vet, fader, att det är våra fiende som viskar i våra öron och som förtalar och som ger oss dåliga tankar. Det är våra fiende som gör att vi inte älskar varandra. Jag ber, fader, att ditt ljus får lysa in i deras äktenskap. Jag ber, fader, att du tar bort den ögonbinden som demonerna och Satan och försöker sätta på hennes dotter och hennes manner. Ta bort det här mörkret, ta bort de här lugnaktiga känslorna. Allt som håller på och försöker lura dem och försöker sätta dem emot varandra, Herre. Jag ber, fader, att du exponerar alla former av missförstånd som fienden försöker plantera, Herre. Och jag ber, fader, att du ger dem en förståelse för varandra. Jag ber, fader, att du ger dem tillfällen där de kan prata med varandra. Att de kan förstå vad den andra tänker och varför det är så. Jag ber, fader, att du ger dem en mildhet också när de pratar med varandra. Att de inte dömer varandra, att de inte är hårda varandra. Utan att de approachar varandra med en mildhet och med en vilja att försöka förstå. Jag tackar dig, fader, för att du kommer leda dem närmare till varandra. Jag tackar dig, fader, för att du kommer komma in med din kärlek i deras hjärtan. Men vi ber också, fader, att de ska se dig först. För du är Herren. Utan dig klarar de sig inte. Vi ber, fader, att du får bli Herren i deras liv. Och att de ser och att de erkänner dig som Herre i deras liv. Och att sedan att allt blir välsignat. Allting som de rör, att deras äktenskap och allting annat blir välsignat därefter. I Jesus Kristus namn ber vi detta. Amen. Ska vi se. Så här. Det är en annan Lena som skriver så här. Be för min dotter som har psykiska problem. Och be för att min kropp ska helas. Du har svår smärta och mycket att ta itu med. Är sjuk, är orklös och rådlös just nu. Be också att jag snart blir gift med min livskära. Jag är övertygad att Gud hör bön i Jesus namn. Amen. Så här, det är flera saker då. Dottern, helande. Och att hon snart ska bli gift då. Lena, ja. Fader, vi tackar dig för Lena. Herre, vi står inför dig. Fader, vi står inför dig. I Jesu namn. Tack, Jesus. Herre, bara lyft upp Lena inför dig, Fader. Halleluja. Herre, du ser alla lidelser som dina barn går igenom, Herre. Herre, du ser alla lidelser som dina följare får lida av Satan, Herre. Och jag bara lyft upp hennes dotter, Herre. Och jag bryter varje kedja runt dotterns liv i Jesu namn. Vi bara bryter depression. Vi bryter ångest. Vi binder de onda andarna. För vi vet att den psykiska ohälsan, det är demoner som torterar henne. Och jag bara bryter de attackerna. Och jag sänder dem tillbaks till helvetets botten. Jag sätter illusionens ande mot dessa demoner som försöker tortera hennes liv. Jag binder dem och jag befaller dem just nu i Jesu namn att släppa henne. Ni har ingen legal grund i henne mer. Det är över. Bibeln säger om vi går ifrån Satan så måste han fly. Satan, de har stått emot dig. Du måste fly. I Jesu namn ska hennes dotter bli befriad. Så inte behöver ta med tabletter, psykiska tabletter som låser in hennes hjärna. Hon ska bli fri av det i Jesu namn. Och jag sänder eld till henne. Sätter eld just nu så att hon blir befriad när jag talar i Jesu namn. Jag talar inte i någon profets namn eller i min egen namn. Utan jag talar i Jesu namn. Han som har övervunnit döden, för döden kunde inte hålla honom. Jag befaller befrielse och helande över hennes
sinne i Jesu namn. Och varje bojor, alla bojor i hennes liv som fienden har lagt, ska falla av i Jesu namn. Herre, jag ber för Lenas hälsa, Herre. Jag ber att du hela henne. Herre, du sände oss två och två. Och du gav oss befallning att hela de sjuka, befria de besatta och döpa. Herre, jag ber i Jesu namn. Herre, du ger mig den auktoritet så Lena kan bli helad. Jag befaller att kött blir helad i Jesu namn. Skelett blir helad i Jesu namn. Organ blir helad i Jesu namn. Leder, ben, muskler, kapillärer, vener, artärer blir helad i Jesu namn. Axel, led, handleder, bröstkor, rygg, ryggskott, höft, knä, fötter, tår, bli helad, bli 100% helad i Jesu namn. Herre, jag ber att anden ska falla över Lena just nu, Herre. Att anden ska vidröra henne. Att de heliga änglarna, Herre, jag ber om dina heliga änglar, starkaste och mäktigaste änglarna, ska vara runt den familjen, Herre. De har lidit nog, och jag ber, Herre, för varje lidelse som fienden har satt, Herre, omvänds, Herre. Att det omvänds till en välsignelse. Att det omvänds till något gott, Herre. Och jag bara ber för framtida attacker, Herre. Att du stoppar. Att du ger dem din rustning, Herre. Att du ger dem din rustning, Gud. I Jesu namn. Så vad jag tack som ens försöker komma nära dem, ska vända om och gå tillbaka till helvetet. I Jesu namn. Herre, jag ber att du ger henne hennes livskärlek. Herre, jag ber att du ger henne någon som kommer älska henne. Som kommer älska henne i vått och torrt, Herre. Jag ber att du kommer uppenbara någon för henne. Att anden kommer ge henne visioner och tala till henne om vem som är rätt, Herre. Jag ber att de kommer älska varandra. Att de gifter sig och att bara döden ska skilja dem åt, Herre. Jag ber för den äktenskapen. Att du inte tillåter fienden sätta stopp för hennes framtida kärlek, Herre. I Jesu namn böderna bör ni. Amen. Jesus namn. Vi har Kristoffer som skriver så här: snälla, bed för en vän i krissituation. Bed att mörkret bryts. Tack Jesus, Fader. Vi lyfter upp denna vännen. Vi lyfter upp denna vännen till dig, Jesus. Du vet exakt vem vi pratar om här. Vi ber, Fader, att du talar. Att du får tala visdom och sanning till den här personen. Att du får tala och visa vad det här handlar om här. Jag ber, Fader, att du visar sanningen om det finns någon orättfärdighet eller om det finns något annat ting i livet som står och hindrar och som står och stoppar på något sätt, Herre. Jag ber att det ska bli så solklart för den här människan vad det handlar om. Varför det här har kommit upp. Varför det här mörkret ligger över den här människan just nu. Jag ber, Fader, att du visar allting från början till slut vad det handlar om, Herre. Och är det din vilja, Jesus? Är det din vilja, Fader, så ber vi att det här mörkret får brytas i ditt namn. Och vi bryter det här nu i Jesu namn. Alla dessa angrepp, Herre, varenda tanke som går emot den här människan, bryter vi i Jesu namn, Herre. Varenda lugnaktig känsla, varenda känsla av hopplöshet, av trötthet, varenda känsla av orklöshet, bryter vi i Jesu namn, Herre. Vi låter ditt namn bara lysa över allt detta. Vi låter bara din tyngd bara komma över dessa andemakter. Jesus. Jesu namn. Amen. Amen. Ska se så här. Vi har flera som tackar och skriver många emojis, hjärtan och tack, Fader. Underbart. Ja, vi älskar er allihopa. Stor hälsning till er. Vi ska se. Så här skriver Victoria. Ni får gärna be för min kompis ska bli frälst. Hon och hennes sambo. Vill du be för Victorias kompis? Halleluja. Herre, Fader, jag älskar dig och prisar dig, Jesus. Och jag bara lyfter upp Victorias kompis, Herre. Jag lyfter upp henne och hennes sambo, Herre. Och jag bara ber, Herre, precis som du har lagt sanningen i mitt hjärta och sanningen har satt mig fri. Ber jag precis så, Herre.
för att sanningen ska vidröra deras hjärtan, Herre. Att du uppenbara sanningen för dem om att Jesus är konungarnas konung och herrarnas herre. Att han finns, att han kom hit för syndarnas förlåtelse och att den sanning, Herre, sätter dem fria i Jesu namn. Jag bara bryter varje andemakter av ateism som säger att vi inte är värda något. Herre, jag bara ber att du uppenbarar hur speciella de är. Att deras DNA har aldrig funnits, kommer aldrig finnas. Att de förtjänar respekt och kärlek, Herre. Att du har älskat dem från början, Herre. Jag bara ber att du uppenbarar den kärlek du har för dem. Att du kallar dem, Fader. Det enda de behöver göra är att ödmjuka sina hjärtan, Herre. Herre, hjälp dem att ödmjuka sig själva inför dig, Fader. Fader, hjälp dem och uppenbara att vi inte är så goda som vi tror, Fader. Att alla behöver en frälsare. Att alla behöver nåd och en förlåtelse från Herren Jesus Kristus. Fader, bara ber att du uppenbarar alla synder som de har gjort, så de får en syndanöd och att de vänder sig till Herren Jesus Kristus. Fader, jag bara tackar dig för deras liv. Och jag tackar dig för vad du kommer göra i deras liv. I Jesu namn. Amen. Jesu namn. Amen. Vi har så här. Vi har Veronica som skriver så här. Be för att min dotter ska hitta koncentration och motivation i sina studier. Tack Jesus. Jag ber gärna för det. Tack Fader. Vi lyfter upp Veronica och hennes dotter inför dig här. Vi tackar dig för att det finns så många utav oss. Att det är helt underbart, Fader. Vi vill bara tacka dig för Veronica, hennes dotter. Och vi ber att du välsignar Veronica, vad hon än är just nu, Herre. Vi bara ber om att din hand får vila över henne, Herre. Vi ber, Fader, att hon inom sig ska bara få känna din frid och din värme. Din övernaturliga frid och din övernaturliga kärlek, Herre. Jag ber, Fader, att du berör hennes sinne. Att alla tankar som bara studsar omkring just nu får lugna sig i Jesu namn. Att hon får känna din frid i sina tankar, Herre. Jag ber, Fader, att du berör hennes ögon. Så att om det finns någonting som är stressat eller flyktigt i hennes ögon. Att hon bara berörs av din stillhet. Av din närvaro. Och din underbara blick, Herre. Att den får överföras till hennes ögon. Att när hon tittar, Herre, när hon studerar. Att hon kan vara samlad, Herre. Att när hon läser eller någon talar, att hon kan ta in saker och ting i sitt sinne. Men vi ber Fader om att hon får ta in sanningen, Herre. Att hon får se sanningen och att hon kan urskilja vad som är sant och vad som är falskt. Och vi ber Fader att du leder henne i studier också. Även att du hjälper henne i skolan, men att du också leder henne i studier om dig. Att hon får kunskapen om Gud, Herre, som är så ovärderlig för oss. Att hon får en förståelse, Herre, vem du är, Herre. Vi ber att du välsignar henne. Vi ber att du välsignar hennes kamrater, de som går i hennes klass, Herre, hennes vänner. Vi ber att du välsignar lärarna också, deras relation, Herre. Att allting bara får bli så där bra som det blir när du är med, Jesus. Allt detta ber vi i ditt namn. I Jesus Kristus namn. Amen. Så här, vi har Gorget. Jag vet inte om jag uttalade det rätt. Du får förlåta mig, broder, om det blir fel. Be för mina systrar och min bror med familjer att de ska få vara friska. Vill du be, broder, för Gorget, hans systrar, bror, med deras familjer. Herre, Fader, jag lyfter mig Gorget inför dig, Fader. Jag bara tackar dig för hans liv, Herre. Jag tackar dig för hans familj, Herre, och att du har skapat en familj, Herre. Herre, jag bara ber för helande, Herre. Herre, jag bara ber för helande över hans familj, Herre. Att relationen mellan familjen ska vara perfekt. Att relationen inte ska missuppfattas av fienden. Att de accepterar varandra, Herre. Att inga hinder kan sättas från kärleken, Herre. Herre, jag bara ber att kärleken ska vara ett prioritet i den familjen, Herre. Herre, jag ber att alla ska bli helade från psykiska problem till kötsliga problem, Herre, i Jesu namn. Herre, jag bara lyfter upp hans familj. Jag ber att du välsignar den, Herre. Välsignas familj. Smörj den, Herre.
Rusta dem med din rustning, Herre, så att fienden inte kan attackera och på något sätt förstöra den relation som de har, Herre. Herre, jag bara ber att en relation som ska vara baserad på kärlek, hopp och tro bara ska växa, Herre. Ska växa och bli så stark att ingen ond våg ska kunna ta ner den i Jesu namn. Herre, jag bara ber att den byggnad, Herre, ska vara satt på en sten, på en klippa, på Jesus klippa. Så när onden kommer med sin våg ska den hus, den byggnad av kärlek, hopp och tro i den familjen vara så stark att de kommer älska varandra även när fienden attackerar. Att de kommer älska och acceptera och tro på varandra även när fienden sätter lögner, även när fienden sätter illusion. Och just nu sätter jag illusion i fienden, i alla de demoniska agenterna som Satan styr över. Jag sätter illusionens ande att ni inte kan kommunicera med varandra, att ni inte kan förstå varandra, att ni inte kan samarbeta med varandra. Jag sätter illusion i dessa onda nätverk och eld i Jesu namn. Herre, bara ber att dina änglar ska bevara, ska besigna den familjen, Herre, i Jesus Kristus Nazarens namn. Amen. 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 Susanne skriver så här: be för att jag får ork och kraft. Jag känner mig ofta slut. Känns som jag aldrig får återhämtning. Tusen ting att göra. Tack Jesus. Tack Herre. Vi lyfter upp Susanne inför dig, Herre. Vi lyfter upp din dotter. Din kära dotter Susanne lyfter vi upp till dig, Herre. Och vi bara ber, Fader, att du får tala till henne om alla dessa saker, Herre. Vi bara ber om din ledning, Herre. Jag ber, Fader, att du leder Susanne. Att du leder Susanne till samtal direkt med dig, Jesus. Att hon får samtala med dig, Herre. Att hon får ödmjuka sig inför dig. Och att alla de här projekten, alla de här sakerna som hon har satt igång i, alla de här aktiviteterna hon har kommit igång i, Herre, att hon får bara visa dem för dig, Jesus. Och att du får peka och visa henne vad hon ska göra. Jag vill be, Fader, att du kommer med ledning vad hon behöver göra just nu och vad hon kan lägga undan, Herre. Så att det här trycket, att det här pressen kan släppa i Jesu namn, Herre. Så jag ber, Fader, att du kommer med dina tankar, att du skapar en ordning för Susanne i hennes sinne, i hennes tankar, så att din frid får flytta in i hennes tankar i Jesu namn, Fader. Vi ber också att du helar henne, att du tittar över hennes kropp just nu. Du ser att hon är trött. Du ser att hon är orklös. Vi ber, Fader, om det är någonting fienden satt dit, så bryter vi det nu. I Jesu namn så bryter vi det. Här och nu, om det finns någon illusion av trötthet, så bryter vi den i Jesu namn. Och vi låter ditt ljus, Jesus, lysa rätt in i hennes själ, hennes kropp och i hennes ande, Herre. Så att hon får bli uppfylld utav kraft, Herre. Att hon får bli uppfylld och fylld av din energi, fylld av din glädje också. Och fylld av en vetskap över vad hon ska göra just nu, Fader. Jag ber att du hjälper henne att när hon sover, att hon får ett beskydd när hon sover. Att hon får vara och vistas i din närvaro under tiden när hon sover, Herre. Så att hon inte leds bort i olika frestelser eller distraktioner. Utan att hon får en fullständig återhämtning i natt. Vi ber, Fader, att när Susanne lägger sig i natt. Att hon får vila i dig och i din nåd hela natten. Och när hon vaknar upp imorgon bitti, Herre. Att hon är fylld med din glädje och din frid. I Jesus Kristus namn. Amen. Amen. Vi har så här. Kerstin skriver så här. Mina barn, jag önskar att de kommer. Jag kommer inte säga alla namn, men jag tror vi kan säga alla namn. Vi ber för Christian, Fredrika och Andrea. Önskar så att det kom till frälsning. Och så tog hon med en vän också som heter Erland. Så vi har Christian, Fredrika, Andrea och Erland som vi ber frälsning för. Att de får möta Jesus, ta emot Jesus. Amen, vi ber. Herren vet alla namn. Halleluja. Fader, jag var tackar dig och lyfter upp, Herre. Jag var lyfter upp Kerstin först och främst, Herre. Och jag ber, Herre, att den vittnesbörd som du har satt i Kerstins hjärta, Herre.
att den ljus som du har satt i hennes hjärta, Herre, ska överbevisa otron, Herre. Ska överbevisa tvivlet, Herre. Ska överbevisa allt som lägger sig på grund till att inte tro. Herre, har berättat ljuset i Kerstin. Ska bevisa för hennes barn och hennes kompis att Jesus är sann och att han har förändrat mitt liv. Herre, jag ber att den ljus som du har satt i hennes hjärta ska kunna exposa mörkrets äckliga och falska lögner så att barnen och hennes väninna kompis ser sanningen. Herre, jag ber att du ska använda henne så hon drar en skiljelinje mellan sanningen och lögnen. Herre, jag ber att de ska kunna se sanningen genom henne. Att de ska kunna se vad du har gjort i hennes liv. Att de ska kunna se, Herre, den kraft som du har satt i hennes hjärta. Den ande, Herre, som alltid fyller med. Herre, jag ber att du använder henne att frälsa dem. Herre, jag ber att när de har sett vad Herren har gjort i Kerstins liv, att du sedan ger dem visioner, ger dem uppenbarelse. Herre, vi behöver inte se för att tro, men jag bara ber för tecken och kraft i deras liv, Herre. Att de ser att de kan bli nya skapelse. Att de ser att depression, ångest kommer grävas ner i Jesu namn. Herre, att de ser att det finns hopp, tro och kärlek i Jesus. Att han har älskat oss före allt. Att han har älskat oss före vi kan älska honom. Att han har gett oss allt. Det enda vi behöver göra är att tro, Herre. Jag bara ber att du använder henne så att de förstår att det enda de behöver göra är tro och följa Jesus. Och att alla välsignelser kommer komma efter det. I Jesu namn ber jag denna bön. Amen. Tack Fader. Tack Fader för att ditt namn får nu lysa över dem och deras liv just nu, Herre. Att ditt namn får verka över dem och att det börjar ske saker. Från och med denna stund att det börjar ske saker som leder dem in i famnen på dina barn, Herre. Som leder dem till ordet, som leder dem till rätt klipp eller vad det nu än är, Fader. Vi ber att de bara, vad som än är, att de bara leder rätt in i din famn, Jesus. Amen. Vi har Gunhild som så tackar Jesus och säger, du ska frälsa hela min familj. Vi ber med Gunhild också. Tack Fader, vi lyfter upp Gunhilds familj inför dig. Vi tackar för Gunhild och vi lyfter upp alla medlemmar i familjen, Herre. Vi lyfter upp fästmannen, vi lyfter upp barnen, om det finns några barnbarn, Herre. Vi lyfter upp dem tillsammans, Jesus. Och vi ber att ditt ljus ska få lysa in i den familjen, Herre. Vi ber att ditt ljus ska få lysa in i deras hjärtan. Vi ber att ditt ljus ska bara skära igenom alla lager utav lögner som man kanske har blivit lurad in i. Vi ber om att allt ska bara få, att ditt ljus ska få bara penetrera fram till dem, till deras sinne, till deras tankar, till deras hjärtan, Herre. Vi ber att barnen ska få beröras av din ande. Även om de kanske inte förstår, men att de bara kan känna din ande inom sig. Vi ber Fader att hennes fästman, att han ska få börja känna dig inom sig. Att han ska känna att det är någonting nytt som händer. Här är någonting nytt. Att här är livet. Det är något som sprudlar inom mig. Att han ska ställa frågan, vad är det som sprudlar inom mig? Vad är det som sprudlar? Att han ska förstå att det är du, Jesus Kristus. Att det är du som knackar på hans dörr. Att det är du som knackar på hans hjärta, Herre. Vi ber om att en värme ska flytta in i det här hushållet. Vi ber, Herre, om att din kärlek ska flytta in i det här hushållet. Att din visdom ska flytta in i det hushållet. Och att de ska få ödmjuka hjärtan, Herre. Att de alla ska få ödmjuka sig inför dig. Att de ska få lägga ner sig själva. Att de ska få böja sig inför dig. Och bara välkomna din heliga ande i sitt hjärta. I Jesus Kristus namn. Amen. Amen. Så här upplever den heliga andes beröring, säger Maria. Oh, tack Jesus. Amen. Vi har Helena som säger, min familj behöver Jesus. Vill du be för Helena och hennes familj? Ja, Fader, vi vill tacka dig, Fader. Jag vill lyfta upp Helenas familj, Fader, din föde, Fader.
Ja, vi tackar och vi prisar dig. Du vet våra hårstrån, Herre. Du vet oss vid våra namn. Du vet allt om oss. Om det är någon som vet allt om oss så är det du, Herre. Och jag bara ber för Helenas familj, Herre. Du vet deras situation, du vet deras lidande. Du vet allt de går igenom, Herre. Från sjukdomar, från problem, från världsliga illusioner, från jobbproblem, från arbetslöshet, från vad det än är, så vet jag om det här. Och jag bara ber för helande, att den familjen ska läka. Det är som ett sår som ditt blod ska täcka över, Jesus. Som ditt blod, Jesus, som du spillde för oss, ska hela den familjen. Herre, bara ber, Jesus, att du ger dem din hand när de mest behöver det. Att du ger dem den hand i hopplösheten, i ångesten, i depressionen, i den sömlösa natten, i den natten där stressen tar över, i den natten då klumparna i magen är för stora. Herre, jag ber att du just då är trofast och ger dem din hand, Herre. Och ger dem din hand så det blir som ett stege som kommer lyfta dem upp från mörkret så de får se ljuset igen. Herre, jag bara ber att ditt blod ska vara som en vägledning för vägen, Herre. Och om någon tappar det, Herre. Om någon faller av vägen, ska ditt blod, ska den helige anden leda dem tillbaks till vägen som leder till evigt liv. Till vägen som leder till välsignelse. Till vägen som leder till helandet, befrielser. Till vägen som leder till nåd, förlåtelse, kärlek, hopp och tro, Herre. Tackar dig för hennes familj och vi ber att du hjälper dem. Halleluja. I Jesu namn. Amen. Amen. Och det är underbart. Det är många som skriver in nu och ber för familjemedlemmarna. Och jag tycker det är så fint och det behövs verkligen. Ibland så tänker man, om jag har inga bönämnen. Alltså vi har oändligt mycket bönämnen. Alltså. Vi har oändligt mycket bönämnen. Ska vi se Eva som säger be för mina döttrar med familj. Och det gör vi nu. Vi ber för Eva och Evas döttrar med familj. Tack Jesus. Tack Fader. Tack Jesus för att du kommer med sanningen till oss, Herre. Sanningen är svår att ta. Sanningen är svår att acceptera, Herre. Men tack för att du kommer den till oss, Herre. Och vi ber nu att du kommer med sanningen till Evas döttrar och deras fästmän och deras barn. Vi ber om sanningen, att de ska få veta sanningen om sig själva, Herre. Och sanningen i det skicket som de är i, Herre. För vi är i ett dåligt skick, Herre. Utan dig så är vi i ett dåligt skick. De behöver din förlåtelse. Och de behöver först och främst veta att de behöver din förlåtelse, Fader. Så jag ber, Fader, att du ger dem, att du skänker dem. Jag ber, Fader, att du gör det på ett milt sätt som bara du kan göra. Men låt dem få bara se och veta och bli bedrövade och förstå att vi är syndare. Och att de förstår att de är i behov utav dig, Herre. Jag ber, Herre, att denna insikten, att den får komma till dem. Vi vet det här gör ont, det är svårt att se, men vi ber om den här insikten, Herre. Men när den här insikten kommer, Herre, så ber vi att du visar dig för dem. Att du kommer med din kärlek, att du kommer med din mildhet. Att du, underbara Jesus, visar dig för dem. Att du visar dem att du är vägen, du är sanningen, du är livet. Låt inte råda någon tvivel för dem vilken väg de behöver gå. Låt dem inte tveka att de behöver gå och behöva någon meditation eller mindfulness eller något annat. Utan att de bara vet att det är bara genom dig de kan få det de behöver. Att det är bara genom dig de kan få förlåtelsen, att de kan få ta emot förlåtelsen och bli... Och få deras skulder avskrivna. Att få deras kedjor borttagna, Herre. Yes. Att få deras sår helade, Herre. Låt dem få veta att det är bara genom dig. Och jag ber, Fader, att du sätter
en längtan i deras hjärtan, en längtan i deras barn, en längtan i männen i de här familjerna, en längtan i deras döttrar, att de längtar efter dig, att de längtar efter den här kärleken, att de längtar efter det här livet som vi får, det här sprudlande glädjen och livet som vi får genom dig. Jag ber Fader att de får ett smakprov, att de får en appetit för det, att de aldrig vill lämna din sida igen, att de vill vara så nära dig som möjligt, Jesus. Så vi tackar dig, Fader, och allt detta så ber vi i ditt namn, i Jesus Kristus namn. Amen. Halleluja. Jag fick in något i hjärtat precis som jag vill ta. Om det är någon nu som känner sig berörd av andra som kanske inte tror. Testa. Har vi fel? Kommer ingenting hända. Men om vi har rätt. Att de har missat på så mycket välsignelse som Herren har planerat för. De missar man på så mycket den kallelsen som Gud har satt för just det, med det där hindret som man måste ta bort först för att se hela bilden. Och om du verkligen vill och ödmjuka ditt hjärta, ödmjuka din för Herren, du kan gå ner på knä eller lyfta upp dina händer just nu. Och sen accepterar vi Jesus i våra liv. Få in honom. Bara säga att jag tror på dig, Jesus. Inga hinder. Om du lider av depression. Om röster som torterar dig. Och du inte vet vad det är. Ta in Jesus i ditt liv. Så kommer hela ditt liv att förändras. Världen kommer inte känna dig. För vi är inte från världen. Vi är från Jesus. Jesus och världen hör inte ihop. Så om det är någon. Vi väntar in 15 sekunder. Vi lyfter våra händer. Vi lyfter våra händer. Ödmjuka oss hemma nu. Öppna våra hjärtan. De som vill ta emot Herren. De som vill ta emot frälsningen. De som vill följa vägen, sanningen och livet. För alla är döda. Den enda som har övervunnit döden. Det är Jesus Kristus. Säg efter mig. Säg Jesus. Jag tror att du är vår Herre och frälsare. Jag tror att du är vår Herre och frälsare. Förlåt mig för mina synder. Förlåt mig för mina synder. Jag tror att Gud Fadern har rest dig från de döda på den tredje dagen. Och alla himmelens änglar är mitt vittne just nu. Att jag ger mitt liv till dig. Att jag ger mina sjukdomar till dig. Att jag ger mitt krig till dig så du kan ta över. Att jag ger mitt psykiska ohälsa till dig, Jesus. Jag bekänner. Att mitt liv, är din. Endast din, Jesus. Snälla, fyll mig med din helige ande. Döp mig i anden. Ditt ord säger om vi ber så kommer vi att få. Döp mig i anden. Jag bara ber, Jesus, att du välsignar mig. Att du smörjer mig med sanningen. Hjälp mig att tro på dig. Hjälp mig att be till dig. Hjälp mig att upphöja dig, Herre. Hjälp mig att se vägen. Sänd din helige ande. Så att han kan leda mig. Så att han kan sätta mig fri. Från bojorna från den här världen. Jag bekänner mina synder framför dig. Och förlåt mig. I Jesu namn. Amen. Tack Jesus. När det är början på en välsignelse. Tack Jesus. När det är början på en välsignelse. Varenda själ som kollar. När det är början på en välsignelse. Så har det blivit något stort. Du vet, när man blir frälst. Man kanske inte ser allt på en gång. Men 6 månader in i frälsningen. Då kommer man se bilden. Då kommer man förstå att alla lidelser som jag har varit med om kommer omvända sig till en välsignelse från Herren. Det enda vi behöver göra är tro. Tro på Herren.
Den enda som stoppar oss, det är oss själva. Den enda som stoppar oss från evigt liv. Den enda som stoppar oss från ro, från vila, det är oss själva. Låt inte vi vara det stoppet. Rebuka demonerna och gå med Herren. Men vi måste följa honom. Vi måste vara i en kärlek. Genom att göra Gud faderns vilja. Inte för våra hjärtas egoistiska begär. Jesus säger, kom till mig så kommer jag ta bort den sten som du har i ditt hjärta. Och jag kommer ge dig ett hjärta av kött. Tänk dig ett hjärta av kött som älskar alla. Som älskar när folk attackerar dig. Precis som min broder i Jesus Kristus. Fick en kniv 3 gånger. Han blev knivstungen 3 gånger i magen för han predikade om Jesus i ett sishem. Och vet du vad han skrev? Han skrev att jag förlåter dem, broder. Precis som Herren har förlåt mig. Jag ber för dem som har gjort det här. Tänk dig att få ett sånt hjärta som man älskar sina fiender och ber för dem som hatar dig. Det är möjligt i Jesus, inte i världen, inte i någon profet, inte i ateismen. I Jesus är det möjligt. Acceptera honom idag, för ingen garanterar oss morgondagen. Ingen har skrivit under att du kommer få leva imorgon. Ingen. Så acceptera honom idag och följ honom, endast honom. Ingen människa, bara Jesus. Det var det jag ville dela med. Amen. Amen. Vi fortsätter att be här. Vi har rätt många böneämnen. Vi ber för varenda en. Be för Lennart och Susanne, står det här. Det står inget specifikt. Men vi ber, Herre. Vi lyfter upp Lennart och Susanne, Herre. Vi ber att du välsignar dem, Herre. Framförallt att du välsignar dem med en längtan efter dig, Herre. Det är det enda vi behöver. Det är det enda vi behöver. Det är det enda Lennart vi behöver. Det enda Susanne behöver. En längtan i deras hjärtan efter dig, Jesus Kristus. En längtan efter att se ditt ansikte. En längtan efter att leva ett liv med nåd och frid och din närhet, Jesus. Jag ber att du välsignar dem, Herre. Att du drar dem närmare till dig, Herre. Och att du hjälper dem ödmjuka sig inför dig. Att de får bli tömda på sig själva. Mm. Att de får bli fattiga i anden, som du skriver, Jesus. Att vi blir fattiga i anden, att vi tömmer oss själva. Att du sedan kan fylla dem med den heliga anden som ger liv. I Jesus Kristus namn ber vi för Lennart och Sam. Amen. Nästa bön är så här. Be för min dotter. Hon behöver befrielse, kraft och trygghet i Herren. Mm. Herre, vi lyfter upp den här dottern, Herre. Herre, vi lyfter upp henne och jag bara ber att du befriar hennes hjärta. Jag ber att du befriar hennes kött. Jag ber att du korsfäster hennes kött, Herre. I Jesu namn. Herre, bara jag ber att du ger henne styrka. Ge henne den styrka. Ge henne hjälparen Jesus som du har lovat oss om när du gick. När du lämnade den här världen. Så att vi skulle kunna bli vägledda. Så att vi skulle kunna få kraften att stå emot Satan och synder. Herre, bara ber att varje kedja bryts i hennes liv just nu. Medan jag pratar, i Jesu namn ska varje demon försvinna. I Jesu namn ska hon bli befriad. I Jesu namn, Herre, ska all illusion som demonerna har satt i henne ska bli krossade i Jesu namn. Och jag ber att du ger henne, Herre, att du ger henne, Herre, den svärd som vi pratar om idag. Den svärd, den strävan att läsa Bibeln så hon får verserna i hjärtat. Så när det kommer en prövning ska hon säga till Satan, det står skrivet i Jesu namn, far från mig, i Jesu namn. Herre, bara ber att du hjälper henne och lär henne hur hon ska be, hur hon ska kunna stå emot attackerna, hur, Herre, hon ska bli vägledd. Herre, bara ber och lyfter upp henne. Tack för allt du har gjort i hennes liv. Tack för allt du kommer göra i hennes liv. Och tack för att du gör allt just nu, Herre. Vi prisar dig, Jesus, för du är konungarnas konung, herrarnas herre. Det var du som övervann dörren. Det var du, Herre, som offrade dig så att vi skulle få evigt liv. All ära till dig, Jesus. Amen. Tack, Jesus. Vi har en bön, ett bönämne. Vi har, alltså skriver så här, mitt barnbarn 4 år har mycket dålig syn och ett på ett öga. Vi ber om helande. Ja, Fader, vi lyfter upp det här barnbarnet. Vi tackar dig, Jesus. Vi tackar dig för hela familjen. Vi tackar för det här underbara barnet, Herre.
Vi ber, Fader, om helande. Yes. Vi vet att det är så många som har blivit helade när vi ber i ditt namn, Herre. Och vi lyfter upp det här barnet och vi ber, Fader, att din kraft får komma över det här barnet, Herre. Att din helande kraft får komma in i det här barnet, Herre. I denna stund, att detta öga får beröras av din helande kraft, Herre. Din helande kraft in i det här ögat, Herre. Vi ber, Fader, att det här ögat ska bli nytt i Jesu namn. Att det ska bli helt och fungerande i Jesu namn, Herre. Vi ber att det ska bli fyllt av din kärlek och din glädje i Jesu namn. Och det ska bli återställt 100% i Jesus Kristus Nazarens namn. Amen. Amen. Ska vi se, vi hinner med kanske en bön till här. Ska vi se. Jag tror vi får pausa där faktiskt. Jag tror vi får avsluta. Jag måste säga stort tack först och främst till våran innersta, den bästa vi vet, till Jesus Kristus. Stort tack till honom att han är med oss, att han fyller oss, att han har varit med oss här ikväll, att han har hört på våra böner. Stort tack till dig, broder. Tack för att du fick komma hit. Stort tack till er där hemma. Alla ni som har kommenterat. Alla ni som har stöttat kanalen. Gud välsigne er. Ha en underbar kväll. Vi syns snart igen.